Okay. Välkomna alla, vad ni är disciplinerat idag. Ni sitter som det ska. Ja, sista gången vi var här, det var 11 mars. Det var ungefär 200 personer i salen här. Och jag började att säga att ni får sitta lite utbrett så där. Det var många skratt i salen, ska jag säga. Det var Lasse Berg som var här sista gången. Idag är det något annat. Vi har bara 50 personer i salen maximum. Och sen har vi också live streaming. Så jag hälsar också dem som tittar just nu från deras apparat. Vi ska lyssna på Sverker som ska prata om antropocen, människans tidsålder. Han får väl förklara vad detta innebär. Och också om crisis. Det är två böcker som han har skrivit sista tiden som han ska prata om. Eller det finns också andra böcker som finns här att köpa om man vill under pausen. Och vi ska också prata naturligtvis om den kris som vi är drabbade idag överallt i världen. Som du själv blev drabbad. Om jag kommer väl ihåg din artikel i DN, du blev sjuk den 9 mars. Och ringde 1177 då. Som säger till dig, har du varit i Italien? Nej, sa du. Då är det ingen problem. Du är bara en liten förkylning. Så var det inte, antar jag. Okej, Sverker. Välkommen. Pausen klockan 10 som vanligt. Hjärtligt. Och nu hör ni mig, va? Det känns lite speciellt att komma tillbaka här efter ett halvår ungefär då Lasse Berg var här, som jag inte känner personligen men som jag har träffat några gånger. Och vi som skriver, vi blir ibland inbjudna så här att komma ut och prata, och vi tycker i regel att det är väldigt kul att träffa läsare och höra frågor och kanske synpunkter på det man har skrivit och så. Men vem kunde ana den 11 mars vad som skulle hända och vad som skulle utveckla sig, och ingen vet riktigt hur det här slutar. Så för mig är det också lite speciellt. Jag hade under hela hösten och vintern varit väldigt aktiv att åka ut, men då liksom avbröts allting. Så att nu känns det som att det sakta börjar om igen. Jag tycker det känns jättekul att få komma hit till Järna. Till Järna kommer man gärna. Jag har lite ambitioner här för förmiddagen. Jag tänkte, precis som Christian var inne på, försöka förklara det här begreppet antropocen. Får jag börja med att fråga, hur många är det som inte har hört ordet antropocen? Det är några stycken. Hur många är det som tycker att de är jätteduktiga på antropocen? En, två, tre, fyra. Ja, okej. Det finns kanske då några i alla fall som kan tänka sig att höra lite mer. Så då ska jag försöka göra det. Och då kan man säga att förutom det så tänkte jag försöka komma in lite på, jag hänger upp några skyltar här i början så liksom vet ni lite grann vad som kommer. Jag tänkte försöka från antropocenbegreppet övergå till att tala lite mer generellt om förhållandet mellan människa och människan och jorden, skulle man kunna säga. Mänskligheten och planeten. Eller människan och naturen, om man så vill. Och utreda det här begreppet miljö, som hänger väldigt nära ihop med antropocen. Det är inte liksom åtskilda grejer, utan de hänger ihop. Och sen tänkte jag också komma in på det som Christian nämnde om vår pågående kris. Och under min karantän och min isolering så fick jag en idé. Och jag märkte också att hela världen var upptagen av det här, och väldigt många människor hade det svårt. Jag hade det inte så vansinnigt svårt. Jag kunde vårda mig själv hemma. Jag hade kollegor och vänner som råkade mycket värre ut. Bland annat en nära kollega och vän som var mycket, mycket nära att försvinna för alltid, kan man säga. Men klarade sig, och det känns fantastiskt att han gjorde det. Och det är många som har upplevt den typen av upplevelser under den här tiden. Och då kommer jag tänka rätt mycket på att det här ju verkligen är en djup kris. Men det är inte den enda krisen vi har, utan det finns andra kriser. Jag börjar fundera lite grann över hur de här kriserna hänger ihop. Och jag använde min isolering till att samla ihop en del texter jag hade skrivit, och skrev också nya texter och skrev en lång essä om kris och krisbegreppet som finns i den här boken då, som precis kom ut i somras här.
ska komma in lite grann på det också i slutet. Och då undrar ni förstås, vem är det här? Är det här jag? För övrigt, den som sköter ljuset, kan man tänka sig att man får lite mindre ljus här framme så att de ser bilden tydligare? Eller ser ni bra på bilden? Det är okej. Ja, fint. Bara bra. Men jag ska försäkra er på en gång att det här är inte jag, utan det är en för mig okänd person i Neapel. Och jag brukar ha med den här bilden därför att där jag finns till vardags på Tekniska högskolan, där vi är en grupp, en ganska stor grupp faktiskt, historiker och samhällsforskare och så, som har den här avdelningen som ni ser, och också något vi har skapat som heter Environmental Humanities Laboratory. Alltså vi kombinerar humaniora, humanistisk kunskap, med miljö, och har skapat en institution för det. Och vi har ett stort projekt i Neapel kring sophantering i Neapel. Jag är inte själv inblandad i det. Det är en utmaning att studera sophantering i Neapel, kan jag säga. Där är inte allt riktigt som det brukar vara på andra ställen. Det finns ögonblick när man pratar om miljö som känns väldigt bra. När man gör framsteg och gör genombrott. Den här bilden kanske kommer ni ihåg, den från förhandlingarna om det stora klimatavtalet i Paris i december 2015. Det är snart 5 år sedan. Jag ska komma tillbaka till hur det går med det där avtalet sedermera och hur utvecklingen är på klimatområdet. Men då hade man ungefär samtidigt i FN bestämt om de 17 hållbarhetsmålen, SDG, Sustainability Development Goals. Och de har ni kanske hört talas om, de flesta av det här laget. Men för 10 år sedan fanns inte dessa mål. Och de ingår i en lång utveckling, kan man säga, av den här kvalificeringen, kan man säga, av förhållandet mellan människorna och planeten och jorden, som vi kan ha i minnet. Och de täcker ju väldigt brett, och de styr nu också prioriteringar inom bistånd och utveckling och sånt där väldigt mycket. Så det var ett glädjens ögonblick. Så kan man begrunda dessa herrar som vi alla vet vilka de är. Och vi alla har tankar om. Inte många jag möter brukar tycka att det är deras favoriter. Snarare tvärtom. En natt för några år sedan så skapade jag den här bilden när jag satt och pillade med mina. Jag tycker om att göra såna här föreläsningar och presentationer och skapa nya bilder. Så att när jag måste säga det, att den här bilden har jag hittat på själv. Och ibland träffar jag också väldigt unga människor på skolor och så. Och då brukar de är alltid de tacksammaste publiken, för de har de underligaste frågorna. Och en fråga är helt enkelt: varför ligger de ner? Ja, det hade jag faktiskt inte tänkt på egentligen. Varför la jag dem ner? Jo, men alltså sa jag som sanningen var, de fick inte plats om jag hade ställt dem upp. Ja, men så kom jag också på att jag kunde säga att jag kunde fråga så här: har ni hört talas om giljotinen? Nej, det visste de inte. Jag kunde förklara vad giljotinen var för någonting, och då förstod de att det var jättebra att låta dem ligga ner. Jag tycker också att den här bilden till vänster på något sätt, jag hittade den på nätet. Jag förmodligen begår något brott nu när jag visar den här på livestream och får böter eller så. Men den är bra därför att den visar på något sätt att det känns som att vår tid är sprängfull av krafter som håller på att försöka ta sig ut eller förlösas på något sätt. Många av dem är mörka och onda, dessa krafter. Men med böcker och med kunskap så försöker vi bygga enkla fördämningar för att det inte ska svämma över fullständigt. Och vi kanske sätter oss i den där stolen och läser en stund och får oss någon tanke som vi kan ha glädje av när vi ska kämpa vidare. Jag fortsätter att hänga upp lite skyltar här. Det här är den svenska klimatpolitiken förvandlad till en prognos och en, ska vi säga, en trajektoria, en sån här kurva neråt. Så vi ska gå ner mot noll i utsläpp till 2045. Det är också något som vi håller på med nu. Och det är också kopplat till kriser. Och just is är ett material, ett element som fruset vatten, alltså, som säger väldigt mycket om tillståndet på planeten. Is håller på att bli ett av de viktigaste elementen som
finns. Och det kommer jag säga lite grann om också. Och den här bilden visar ju is. Och bara för att visa hur det kan bli. Ska jag nämna att den här artikeln från Science, en av de ledande naturvetenskapliga tidskrifterna. Den handlar om för några år sedan en artikel som hade publicerats i en annan tidskrift förvisso som handlade om glaciologi, alltså läran om is. Och den handlade om vad författarna kallade en feministisk glaciologi. Vi har en feministisk utrikespolitik i Sverige och det var lite sensationellt, men vi har förstått att det finns idéer bakom detta begrepp. Men feministisk glaciologi, vad är det för någonting? Kan man ha en sån? Nej, det tyckte många. Det var ju helt otänkbart. Och de som alltid liksom kritiserar vetenskapen för att den är liksom allt för nyskapande och hittar på nya grejer, de tyckte det här var alldeles, det var självmål på något sätt. Men det hann inte gå särskilt lång stund för man diskuterade det här begreppet och det visade sig att det fanns väldigt mycket bakom det och folk kunde fatta att om man tittar på hur vi har traditionellt, långt tillbaka i tiden, utforskat is så har det väldigt mycket varit att någon vit man kliver upp på isen och liksom erövrar den, åker på stora expeditioner över den, och den är, att erövra isen och skaffa sig kunskap om isen har varit väldigt mycket en del utav det expansiva företag som har handlat om att lägga under sig planeten egentligen. Och vetenskapen har inordnats i ett sånt panorama, kan man säga, i en sån ordning. Men tittar man på hur isen faktiskt fungerar till vardags för människor runt om i världen så är det väldigt mycket fattiga kvinnor som behöver smältande is för vattenförsörjningen i bergsbyar och även på slätterna nedanför. Isen håller på att få en ny berättelse, helt skild ifrån den imperialism som den tidigare var insorterad i. Så att element ändras hela tiden. Och då, nu kommer det att dyka upp en del saker på engelska här, för jag gör numera nästan alla mina bilder på engelska. För jag pratar mycket för internationella publiker också. Då är det mer praktiskt och de flesta här i landet förstår engelska bra. Men om det är något som verkar krångligt får ni gärna räcka upp handen så ska jag förklara mer. Den här bilden visar ett institut i USA, ett ställe som heter Princeton som ligger utanför mellan New York och Philadelphia. Jag tillbringade ett år där 2013-2014 och en av mina närmaste samarbetspartner där, han finns till höger, han är antropolog från Chicago, heter Joe Masco. Och på hösten 2013 så satt vi tillsammans och funderade över just det som vi höll på med, humanistisk kunskap. Vi är ju liksom inte naturforskare eller så, utan vi håller på med samhälle och kultur och sånt där och historia. Och då hade det här ordet planetary börjat sprida sig väldigt mycket. Och man pratade om planetära gränser och ja, det var liksom ett ord på uppåstigande. Och kunskap, naturvetenskaplig kunskap kan naturligtvis bli och göras planetär. Den har liksom en planetär räckvidd. Hur är det med vår kunskap inom antropologi och historia och sånt där? Är den planetär? Nej, tyckte vi. Alltså vi tyckte att vi hade gjort alldeles för lite av det och vi satt och kliade oss i huvudet och tänkte att vi har ingen planetär humanistisk kunskap. Detta är bara 7 år sedan. Idag är det inte sant längre. Det finns väldigt mycket planetär humaniora, det finns väldigt mycket planetär samhällsvetenskap. Det är någonting som har hänt här med perspektiven och skalan på det vi gör. Just den här institutsbyggnaden är från 1930-talet. Jag ska inte föreläsa om det här institutet för Advanced Study som det heter. Men det kan vara lite kul att känna till att när de fick en stor donation och startade det här institutet så skulle de ju ha några som skulle jobba där också. Eller hur? Man kan ju ta ett institut, bara ett hus. Så då anställde man en person som heter Albert Einstein. Han är känd för alla, tror jag. Han blev den första anställde. Och sen fortsatte man på den vägen och anställde liksom väldigt speciella personer. Och sen har det liksom vuxit sen dess. Det är fortfarande inte mer än 200 personer på det där institutet. Och så några gäster varje år. Så det hade jag förmånen att vara då det året. Men vi var någonting på spåren när vi började prata om planetära ting för humanistisk kunskap. Här är lite grann vad vi kommer att röra oss kring här. Vi kommer att prata om
om antropocen. Det kommer att liksom vara väldigt mycket i början. Men det kommer att liksom ingå i någonting som jag försöker nu, som ni förmodligen aldrig har hört. Ett ord på engelska som ni ser där. Environing. Ja, det är ett verb, eller hur? Hur ska vi översätta det till svenska? Vi kan inte säga miljöa på svenska, eller hur? Att jag går ut och miljöar lite, vad gör man då? Ni är nu fyllda, ni är förbryllade inför detta ord. Och ni kommer, när ni går härifrån senare idag, så kommer ni att veta vad det handlar om. Så det tror jag att vi kommer att uppnå tillsammans. Men ni känner igen det här ordet på tyska, kanske några av er. Weltanschauung, världsåskådning. Okej? Vi har alla, vare sig vi vet om det eller inte, en världsåskådning. Vi förstår den värld vi lever i på något visst bestämt sätt. Inte exakt likadant var och en. Men på det hela taget, när vi pratar om hur världen är beskaffad, så förstår vi varann någorlunda, de flesta av oss, i vår moderna liksom, tid. Och den världsåskådningen, den världsbilden, den förändras hela tiden. Okej. Vissa saker är kvar, men några saker förändras. Och jag menar att den typ av ting som vi pratar om den här förmiddagen tillsammans, ja, mest jag då i och för sig, det är en del av en framväxande ny världsförståelse. Och är dessutom personligen djupt övertygad om att ha med sig denna världsförståelse är väldigt viktigt om vi ska kunna klara av de utmaningar vi står inför. Och de som får med sig denna världsförståelse som individer har ett litet försprång framför de andra. För de har inte ännu hunnit dit. Så ni är privilegierade denna morgon. Ungefär som vi som drabbades av covid i mars blev privilegierade i den meningen att vi fick antikroppar i april och maj. Och kan röra oss lite friare kanske. Även om vi inte säger något till de andra. Därför att man ska ändå följa samma regler förstås, vilket jag gör. Men det är liksom psykologiskt en viss skillnad. Det är som en bra utbildning, den sitter liksom där fast man inte syns på utsidan. Så kommer vi in på den stora transformationen, den stora omvandlingen, omställningen av samhället som nu pågår och inletts. Och så småningom ska jag prata om något som är ytterst gåtfullt där, integrativa och så en förkortning. Det handlar lite grann om frågor om bildning och kunskap och hur det kan verka i samhället. Amerikanerna säger för den typen av uppräkningar jag gör här, a tall order. Vi ska hinna med mycket här så jag ska skynda vidare. Och då ska jag börja med att visa den här bilden som knyter an till det här med det planetära. Den här bilden till höger, den tillkom 2009. Den är alltså drygt 10 år gammal. Har ni sett den förut? Kan ni räcka upp handen någon som har sett den? Ja, det är i alla fall ett antal. Och det förvånar mig inte. Men det förvånar mig heller inte att inte alla har sett den. Den trycktes först i en annan ledande naturvetenskaplig tidskrift, nämligen Nature. Och i en artikel som jag faktiskt själv var med och skrev tillsammans med övervägande naturforskare av olika slag. Specialister inom alla möjliga områden, ekologi och sånt där. Och den tillkom inom ramen för ett nytt institut som då hade bildats på Stockholms universitet som heter Stockholm Resilience Center. Som fortfarande är i full sving och även forskare från SCI. Så det var en ganska Stockholmsbaserat initiativ där. Men forskarna som deltog i artikeln, vi var 29 stycken, var från hela världen. Jag tror jag var den enda som man kan kalla humanist. Definitivt den enda historikern i den här gruppen. Och tanken är egentligen ganska enkel kan man säga. I det här diagrammet, den här bilden. Den är indelad, ni ser, i sektorer så där. Och de är 9 stycken. Det handlar till exempel om fosfor i haven, det handlar om CO2 i atmosfären, det handlar om biodiversitet, det handlar om, vi kan läsa här till exempel, här står det aerosoler i atmosfären. Vi har också en typ av alltså chemical pollution som inte är kvantifierad ännu, försurning nämnde jag. Vi har stratosfäriskt ozon och en del andra dimensioner. Och så ser ni att det är markerat med rött här och var. Vissa av de här är väldigt välfyllda i de här sektorerna. Och då, den här bilden handlar om gränser för vad planeten tål kan man säga. Och under flera årtionden har det pågått forskning som försöker att förstå
planeten, jorden, som ett system. Alltså inte bara som det vi ser när vi tittar ut genom fönstret. Vi ser liksom att det står björkar och där växer gräs och där hoppar en liten fågel eller en groda och sådär. Det vi brukar kalla naturen. Utan försöka se hur den här jättelika strukturen som är planeten, hur den faktiskt fungerar. Och den är full av självreglerande mekanismer som gör att det faktiskt är ungefär på samma sätt hela tiden. Det är inte så att klimatet ändras med 10-20 grader eller att alla arterna bara försvinner på ett område och sen finns de elefanterna någon annanstans. Det är inte så. Det är relativt stabilt. Relativt stabilt. Och det har varit tämligen stabilt ända sedan förra nedisningen tog slut, ungefär 10-12 000 år sedan. Och i det här stabila tillståndet har vår moderna civilisation utvecklats. Det är liksom bakgrundsinformationen. Men den här bilden som forskningen har tagit fram nu om de planetära gränserna är att de håller på att överskridas. Har vi för mycket CO2 i atmosfären? Har vi för sura hav? Har vi en för hastig utrotning av arter? Då skakar det här systemet. Det är också därför isen har blivit så väldigt intressant. Den är en sorts mätare på hur det går för oss allihopa. Även om is inte finns överallt. Och då, det här är naturligtvis en produkt av forskning. Man kan inte gå ut och leta efter de här gränserna i naturen med någon pinne eller så, eller någon slagruta. Utan det här är en forskningsprodukt. Men gränserna är lite approximativa, lite ungefärliga. De går inte att säga exakt. Men vi tror att om man överskrider de gränsvärden som finns här, till exempel när det gäller CO2 i atmosfären, 350 ppm. En siffra som har nämnts här, vi är redan över 400. Så det är för mycket. Så destabiliseras the earth system, jordsystemet destabiliseras. Och om det destabiliseras, då vet vi inte riktigt vad som händer. Och det kan gå ganska fort. Okej? Den här bilden fanns alltså inte före 2009. En del av idéerna har en längre historia, men det börjar liksom komma samman liksom så här, till en sammanhållen bild. Ungefär för typ 10-15 år sedan. Det är ganska nyss. Det är en del av den nya världsbilden. Och det är också från den diskussionen som begreppet antropocen, kan man säga, i sin moderna tappning härstammar. Den är barn liksom. Begreppet antropocen är barn av samma typ av tänkande. Om ett jordsystem som vi förstår är väldigt komplicerat och underbart, kan man ju säga, på samma sätt. Vi kan kalla det Guds skapelse som vi vill. Det blir fortfarande väldigt underbart. Men nu liksom skakar det lite grann här. Och då kommer det ut böcker de senaste 10-20 åren på det här temat. Min är bara den enda på svenska igen. Det finns faktiskt fler på svenska, men en är en diktsamling. Och är ganska annorlunda än min. Jag tror det är den enda boken av den här typen som finns på svenska. Och sen har det kommit förstås på flera andra språk. Det här är några exempel på det. Vad betyder det här ordet egentligen? Antropos är grekiska och betyder människa. Och sen, det här liksom C-E-N på slutet, det är ganska vanligt i såna här geologiska periodbeteckningar, som till exempel Pleistocen, som var då den senaste nedisningen, en ganska lång period på några hundratusen år. Och nu lever vi i Holocen, holism. Det kan man tänka på här i dessa byggnader, Steiners holism, alltså en sorts helhetstänkande, kan man säga. Och då är det så att allt betyder det egentligen. Så att allt är nytt efter den senaste istiden, den senaste perioden. Före den var det som sagt Pleistocen, sen har vi Myocen, och så kan vi gå bakåt och hitta många såna här perioder som hålls samman av begreppet Cenozoikum, där sen sätts först för att, ja, ni förstår. Och sen kan vi gå längre och längre tillbaka i tiden, och får vi miljontals år, och då kallas det Trias, Jura, Krita, Tertiär, kvartär de senaste 2-3 miljoner åren, kvartärgeologin som fick sitt genombrott i slutet av 1800-talet, kan man säga. Vi ska inte prata så jättemycket geologi här, men jag vill bara få liksom signalen här är att antropocen tillhör ett geohistoriskt, alltså planethistoriskt sätt att tänka, och då är tidsskalorna enorma, upp till flera miljarder år. Jorden är ungefär 4,2
2-3 miljarder år gammal. Och universum tror man är kanske 15 miljarder år. Vi vet inte riktigt vad det betyder, men det är en ganska lång tid i alla fall. Antropocen, frågan är då som ställs nu, ska vi kalla vår egen tid antropocen? Därför att just människan, mänskligheten, destabiliserar systemet som vi just har sett här. Är den destabiliseringen så synlig och viktig och uthållig och långsiktig att den kan synas, så att säga, i det geologiska materialet för framtidens människor? Då kanske vi borde kalla den antropocen. Och det utreds nu av en massa experter som kallas för stratigrafer. Och stratifiering, det kanske ni har mött om ni har läst ekonomi eller sociologi eller sådär, så vet ni att man brukar tala om samhällets strata, det är samhällets skikt. Det finns i det gamla samhället fanns det adel, präster, borgare och bönder och sådär, men du kan dela in social skiktning förekommer likadant i jorden. Om ni går ut här och börjar gräva med spadar och sådär, då kommer ni hitta olika geologiska skikt. De kallas strata, ett annat grekiskt ord. Stratigrafer, det är de som är experter på jordens, så att säga, skiktning. De är också oftast geologer, men de kan vara otroligt finsnickrade specialister på alla möjliga detaljer i denna sak. Men de är en expertgrupp. Och inom ramen för den internationella geologiska unionen som bildades på 1800-talet, när geologin som ämne var liksom i uppåtstigande med sin bas i London, så har man en massa underkommittéer, och den stratigrafiska kommittén är en av dessa underkommittéer, och de har tillsatt en arbetsgrupp som kallas för The Anthropocene Working Group, AWG. 30 personer ungefär. Experter av många saker, men inte bara geologer, utan även en och annan historiker, en och annan liksom icke-geolog kan man säga. Jag råkar känna några personer i den här kommittén, någon är antropolog också tror jag, för att få lite allsidig belysning av det här. Deras uppgift är att försöka utreda om de stratigrafiska signalerna är tillräckligt starka och uthålliga för att antropocen ska kunna kvalificera för att vara en geologisk epok. För det bestämmer ytterst den här geologiska unionen. Man kan säga att världssamfundet har delegerat till geologerna att bestämma såna här saker. Och skulle de bestämma det, vad händer då? Ja, ni checkar frukost nästa morgon som om ingenting hade hänt kan man säga. Men skolböckerna kommer att skrivas om. Alla lärarna måste lära sig detta mer än de kan nu, och de måste börja förkunna det för sina elever. Så därför är den här frågan inte helt oviktig. Jag ska säga på en gång att jag har haft en vacklande inställning till den här diskussionen. Jag har inte riktigt vetat på vilket ben jag ska stå. Men jag har på senare år bestämt mig för att nu tycker jag att det vore väldigt bra om de gjorde det. Jag tror att det skulle påskynda förändringen av vår den här nya världsförståelsen om vi fick det här ordet som hjälp. Det kommer då att bli ett household word. För om man kommer hem från skolan och säger, eller får frågan då som 11-åring eller det kan vara 13-åring, så, ja, vad har du gjort på skolan? Ja, idag lärde vi oss ordet holocen. Det var en lärare som förklarade vad holocen var. Vad är det då, undrar pappa, för han vet det säkert inte. Och så får pappan då höra av barnet, som det ofta är nu för tiden, hur det ligger till med holocen. Och hur ligger det då till med holocen? Ska vi ta den historien? Jag tror det kan vara nyttigt att göra det. Holocen. Det var ett begrepp som föreslogs av en fransk geolog på 1860-talet. 1860-talet, 150 år sedan. Varför kastade han fram denna tanke då? Ja, är det någon som har en idé? Räck upp handen. Det är faktiskt ganska enkelt när man väl har hört det. Då hade man nämligen förstått att det hade pågått en istid. Det visste man inte på den här planeten förrän på 1840-talet. Då upptäcker människorna istiden. Man trodde först att det bara var en istid. Nu vet vi att det har varit åtminstone 15 stycken. Det är lite oklart hur många det har varit faktiskt.
De har ökat i antal mycket snabbt under 1900-talet. Och den istiden vet ni, det har ni lärt er i skolan. Särskilt i länder som Sverige som är väldigt måna om att tala om sin geografi som väldigt präglad av istiden. Med rullstensåsar och allt möjligt annat. Död issjöar och alla möjliga andra saker som vi får lära oss. Flyttblock. Allt det där är lämningar av istiden. Och de lämningarna, tyckte den här franska geologen, de är så stora att vi måste ha en särskild geologisk beteckning för den tid som kommer efter istiden. När allt är nytt. Holocen. En bra idé, sa alla hans geologiska kollegor. Vi ska fundera på det. Och så funderade man på det. Till 1980-talet. Då hade man tänkt färdigt. Och så sa man, det var en så bra idé så vi ska ha holocen. Så då bestämde man sig för att inrätta denna geologiska period som vi nu lär oss. Det var 1980-talet. Inte förrän 2006 tror jag det var. Det står i min bok alla detaljer om detta. Så har man faktiskt fastställt den punkt på jorden. Man brukar alltid göra så med geologiska perioder när man har gjort det ett tag. Att man utser särskilda, lite symboliska punkter där man kan visa just den period som det handlar om. Och nu, det kallar man då för en... nu kommer jag inte ihåg den där, det är ett långt och krångligt begrepp. Man brukar också sätta dit en mässingsknapp som är ungefär 30 cm i diameter. Konstig grej. Ungefär som en stor plakett som man liksom trycker in i berget. Här var övergången mellan Trias och Jura till exempel. I Skåne, nära Lund, ett ställe som heter Dalby, strax utanför Dalby, så finns det en liten plats, en vacker liten plats där man hade dansbanor en gång i världen. Och så där det fanns en sån här övergång mellan två perioder skedde för 450 miljoner år sedan. Då låg denna plats inte utanför Lund. Det fanns förstås ingenting som heter Lund. Och som det låg någon helt annanstans på jorden. För det har liksom flytt, kontinenten har drivit, ni vet, sådär. Över långa, långa avstånd. Men där det nu var på jorden på den tiden. Så var det så att där var det ett hav. Ovanpå det som nu är den här platsen. Strax utanför Dalby. Som för övrigt, platsen heter Fågelsång av alla ord. Fågelsång, där finns en sån här grej. Det finns en till i Västergötland. Två sådana här markörer finns det på svensk mark. Och där i det där havet så fanns det en massa såna här mollusker som levde. Och får de några miljoner år på sig, vad kan de göra då? Först och främst kan de ju dö. Det gör de väldigt kvickt. Och sen faller de sakta ner till botten av havet. Och som sagt, har man några miljoner år på sig så kan man bilda ett jättetjockt skikt. Och flera hundra meter av såna här döda djur. Och de blir en geologisk period som man kan sätta in en knapp i. 450 miljoner år senare. Det skedde på 1990-talet, i slutet på 90-talet. Det skildras i Skånes olika tidningar. Den lokala pressen var väldigt intresserad av de märkliga figurer som var geologer som kom dit med denna knapp. För att sätta in den där och hålla en liten ceremoni. Tänk att i Fågelsång blir utsedd till något sådant. På så att säga planetens vägnar. Och nu har någon påstått att vi kanske skulle behöva avsluta holocen och börja antropocen. Därför att nu är det vi som gör de största avtrycken på planeten. Om detta görs det också filmer. Den här filmen tror jag inte gått på tv. Jag är inte säker. Jag har sett den ett par gånger. Sen såg jag den på något som heter Elektron, tror jag, i Västerås. Där man också har föreläsningar och sammankomster. Det finns det, ja. Den här har för övrigt en annan svensk anknytning. Den är gjord av en kanadensare som heter Bertinsky och hans team. Men rösten i filmen, berättarrösten, är från Alicia Vikander. Känd från bio och tv. Och där kan man se, man kan säga att filmen är uppbyggd med ett antal tablåer kan man säga, från olika platser på jorden där antropocen visar upp sig kan man säga.
Till exempel i den här staden till höger, ja, ni ser inte att det är en stad, men det är från Smolensk i Sibirien, nordvästra Sibirien, där man har såna här stora smältverk och där man i stor skala omvandlar jorden då till i det här fallet då metallprodukter av olika slag. Till vänster är det Carrara, det berömda marmorbrottet i Italien, där ju människorna totalt förvandlar hela berg. Man får se också nere i Chile där man har såna enorma, där det aldrig regnar. Där har man, utan solen ständigt lyser, där utvinner man litium till batterier till exempel. Genom avdunstning från stora jättelika bassänger. Ofta blir skalan på de här exemplen på antropocen väldigt stor. För att om vi ska inverka på planeten så måste det finnas en skala som är tillräckligt stor som sagt. Och genom ett lite tekniskt missöde har jag missat en bild som jag verkligen hade gärna velat visa. Nu får jag berätta om det. Ni har egentligen sett sådana bilder tidigare. Nämligen 1945, 16 juli. Vad hände då? Det var 6 augusti. Det var några veckor tidigare faktiskt. Men vi kan ta Hiroshima också. Den stora atomsmällar, alltså när man spränger atomer. Den första provsprängningen gjordes i öknen i New Mexico i USA den 16 juli tidigt på morgonen. Man hade utforskat i Los Alamos för att uppfinna den här, skapa den här bomben. Och den sprängde man då. Och då i de här ni kan se en atomsvamp framför er. Liksom så här. Det är en väldigt antropocen händelse. Och många vill faktiskt nu datera antropocens början till den 16 juli 1945. Och varför det? Vad händer när man använder kärnbränsle eller uran i atombomber? Jo, det blir radioaktiva isotoper sprids ifrån den här explosionen. Och vad händer med dem? Ja, de far ju inte till yttre rymden utan de stannar liksom på planeten. Och hamnar på marken och i vattnet. Och där blir de kvar. Och de blir kvar länge. Vi pratar om hundratusentals miljoner år. Och även om det är halveringstider som gör att en del av det försvinner successivt. Så försvinner de väldigt sakta. Det är ett kriterium på den här antropocen. Idén. Om det är någonting, om människan gör ett avtryck så ska det också vara bestående under lång tid. Det är ett krav för att någonting ska få bli en geologisk epok. Och säger ni, ja men Holocen kan ju kanske bara bli 12 000 år. Ja, de geologiska perioderna blir kortare och kortare. Från de senaste. Det är liksom inget konstigt med det. Men istidslämningarna kommer att vara kvar länge. En annan sak som kommer att vara kvar, ni undrar nu naturligtvis är oroligt, ni som bor i Järna, kommer gärna att vara kvar. Då skulle jag säga, ja, kanske det. I alla fall så kommer stora städer att vara kvar. Till den forskning, nu den här stratigrafiska arbetsgruppen som jag nämnde och alla möjliga andra experter runt om i världen, de är nu förstås rastlöst sysselsatta med att samla bevis på att det faktiskt har skett en sån här långsiktig, varaktig och över hela jorden, mer eller mindre i alla fall, hela jorden täckande närvaro av såna här stratigrafiska signaler från mänsklig verksamhet. Och atombomben är en mänsklig verksamhet. Den skulle inte ha funnits om inte den hade skapats av människor. En annan sak som skapas av människor är gevärskulor och granater. Man har räknat ut hur många skott som har avlossats i historien. Jag har inte den exakta siffran, det har förstås ingen. Men det handlar om många triljoner skott. En kula, varje skott har sin kula eller sin projektil. Vad händer med dem? De sönderfaller. Joner, kemiska föreningar, fälls ut i omgivningarna där till exempel slagfälten från första världskriget. Miljoner och miljoner och miljoner skott som har landat i Verdun, som och på andra platser i Belgien och norra Frankrike där de stora slagen stod. Man har inte samma spår från den tiden man högg huvudet av varandra med svärd. Det ingår inte i antropocen signalerna.
Men de där kulorna ligger där. Och det är en typ av ansamling av joner som förutsätter att man först har skapat en förening som är själva kulan. Det är en artificiell produkt. Bara människor kan skapa den typen av kemiska utfällningar i en region. Alltså en stratigrafisk signal. Städerna är den största stratigrafiska signalen. Man har nu vägt civilisationen. Civilisationen är inte det man något man läser om i historieböckerna som sådana stora epoker där man liksom kännetecknas av olika religioner och sätt att vara i kulturen och sådär. Jo, det är det. Men civilisationen, den mänskliga civilisationen har också skapat både järnvägar och städer och infrastrukturer av skilda slag. Allt detta har också en massa, en vikt kan vi säga. Tänk er att vi plockar loss den här byggnaden med hela vårt kött och blod inuti och alla bänkarna ni sitter på och mina böcker som ligger där och mina paltor. Allt detta har en massa. Allt människor har skapat har en massa. En vikt. De har gjort så här också, att vi har ju jordbruksmark, hur väger man den? Ja, då har man bestämt sig för att vi tar de 10 översta centimeterna i den odlade marken och säger att den tillhör civilisationen. Längre ner får det vara icke-civilisation. Jag kan tycka att man kunde ha tagit tjockare mark för att det går ju ner mycket kemikalier och gödningsämnen och så. Men man har bestämt sig för det. Likadant med den bottentrålade havsbotten. Också 10 cm. Så har man räknat ut, det är inte så svårt, räknat ut massan av denna yta, denna jordyta. Denna havsbotten. Alla dessa byggnader. Alla dessa städer. Allting vi har så att säga frambringat som mänsklighet. Det väger 30 triljoner ton. Och ingen kan föreställa sig hur mycket det är. Det är bara jättemycket, eller hur? 35% av denna massa är stad. Den enskilt största skapelsen som människor har åstadkommit. Och de som är experter på sånt här, de säger att det kommer alltid att vara kvar. Det försvinner aldrig. Inte om miljoner år kommer det att vara borta. Det går inte att ta bort så mycket infrastruktur och så mycket massa packad på ett ställe. Det är, så att säga, Manhattan blir kvar. Och förmodligen också Stockholms innerstad. Lite svagare stratigrafisk signal från hjärna då kanske. Men möjligen någon liten. Det beror på. Jag tror inte man har gjort någon specialundersökning. Och så här håller man på. Nu har ni hört några exempel på de stratigrafiska signaler som forskarna med en otrolig uppfinningsrikedom har så att säga skapat. Och på det sättet håller vi på att få något annat också nu så att säga, på köpet, som jag tycker är lite spännande, särskilt som historiker. Vi håller på att få en ny historia. De här sakerna, det har tagit tid. Och vi har inte tänkt på städer på det sättet förut, att de också är en stratigrafisk signal. En ansamling av sådant som kan bilda en ny geologisk epok, som kan bli ett begrepp. Som kan vara med och hos den nya generationen skapa en ny föreställning om den värld de lever i. Och fundera över deras eget eller vårt eget ansvar i detta. Där ser vi en farbror till vänster. Han heter Paul Crutzen. C-R-U-T-Z-E-N. Han lever fortfarande vid hög ålder. Han är från Nederländerna. Där är min bok också. Men till vänster ska vi titta. Där sitter han och pratar. Det är en del år sedan, han är mycket äldre nu. Det finns en skapelseberättelse kan man säga. Och eftersom jag är historiker ska jag strax plocka sönder den och säga att den är inte riktigt sann. Men den är ganska fin. Det är nämligen så här att Crutzen är med i ett sällskap, en stor forskarassociation som bildades så sent som på 1980-talet. Som heter IGBP. Det står inte. Jo, det står där. Vad betyder det? International. International är för övrigt ett ord från ungefär år 1800. Skapas det ordet, 200 år sedan drygt. Geosfär, ett mycket äldre ord från antiken. Biosfär, jag ska strax komma tillbaka till ordet. Biosfär, ett ord från 1920-talet. Program. Gammalt ord också. International Geosphere Biosphere Program, ett stort forskningsprogram från 80-talet. Där Crutzen ingick. Han hade vid denna tidpunkt, år 2000, som det här handlar om, fått Nobelpris i kemi för upptäckten av ozon,
skiktet. Och ni vet, ozonet var väldigt, man har löst en del av de problemen nu. Freoner som liksom, när man släpper ut freoner så förstör de ozonskiktet och då släpps det in mera UV-strålning och det är farligt och fåren på Nya Zeeland blev drabbade och så vidare och så vidare. Och det här upptäcktes över Antarktis och han utredde, kan man säga, den atmosfärskemi som ozonet ingår i. För detta fick han Nobelpriset, jag tror det var 1995. År 2000 samlas IGBP:s vetenskapskommitté i Cuernavaca i Mexiko och där är Krutzen med och han hör på föredrag efter föredrag och föredrag efter föredrag och det handlar alltid om holocen hit och holocen dit och till slut så ställer han sig på sig. Han säger kanske inte vad fan, men han, vi kan inte bara snacka om holocen hela tiden. Det är ju vi som gör de här förändringarna nu för tiden, det är ju människorna. Vi är inte i holocen längre, vi är i antropocen, säger han då. Och så enligt de som var där, jag har lyssnat på dem också personligen, känner några av dem som var där. De säger att i detta ögonblick så blev det liksom en tyst en stund innan samtalet liksom kunde fortsätta. Och alla tyckte att de liksom hade hört någonting nytt. Och det hade de säkert. Och de fick ett nytt ord för att liksom börja spinna på det de egentligen redan visste på sätt och vis. För det var deras forskning. Det var den typen av människor som ligger bakom det diagrammet som ni såg med planetära gränser. Springer också fram i den här typen av kunskapsbildning. Och det är väl då jag också griper in som historiker och säger att men ni ska veta att ordet antropocen fanns redan på 1800-talet. I varianter, inte riktigt med den. Det fanns liksom olika liknande begrepp. Och själva idén att människor faktiskt är en enormt starkt verkande kraft på geologisk nivå fanns också på 1800-talet. Och den var väldigt väl artikulerad i flera böcker strax efter andra världskriget. Men det bet inte! För det är nämligen så med idéer och begrepp att de ofta finns där. Men det biter inte. Förrän man liksom har någonting som det kan bita i. Det måste finnas en förståelse som gör att det är möjligt för våra begränsade hjärnor att liksom säga, istället för att säga, ja liksom, en sen, säga, aha, vi förstod någonting här. Antropocen, nu var det dags. Och det var verkligen dags år 2000 för antropocen. Sen tog det några år liksom, och den spred sig liksom sakta i olika vetenskapliga kretsar. Och så ungefär 2006, 2007, 2008 då började det liksom sprida sig till fler. Och jag kan säga att jag var medveten om det kanske 2005 eller 2004 eller så. Och fortfarande finns det en hyfsat stor del av befolkningen i världen som inte har hört ordet ens. Men min prognos, som ni börjar fatta över det här laget, är att inom en generation så är det mycket sannolikt att ni i stort sett alla vet om det ungefär på det sätt man vet om andra geologiska begrepp. Ska jag säga en sak till om den här personen, Paul Krutzen. Han hade en stor del av sin karriär i Sverige. Inte för att han är någon patriot att tala om, men det kan vara värt att känna till. Han var verksam vid Stockholms universitet. Och hur det blev så kan vara värt en liten historia. Som jag tycker handlar väldigt mycket om kunskap och bildning och hur det funkar när kunskap får verka. Han hade en bakgrund från Nederländerna som ingenjör. Han hade läst en relativt kort universitetsutbildning till ingenjör och han var särskilt intresserad av brobyggnadskonst. Han byggde ingenjörer bygger broar, de har alltid gjort. Och det har inte upphört, vi behöver fortfarande broar. Och han hade en fru som kom från Finland. Och detta unga par efter studien i Nederländerna, de tyckte att de kunde väl få vara lite närmare Finland. Så de sökte sig till Gävle. Och då skulle han ju få ett jobb. Han hade inget jobb. Så då sökte han satt och läste tidningsannonser. Men han såg då en annons i Dagens Nyheter för någon, att de behövde liksom en hjälp med programmering på Stockholms universitet. Eller möjligen faktiskt högskola. För att det bytte namn 1960. Och det var ungefär då som det här hände. Han blev intresserad. Han var intresserad av datorer som då var ganska nya grejer. Så han sökte jobbet och fick det. Så han byggde inga broar utan han for till Stockholm och började programmera och jobba på uppdrag av vilka då? Meteorologiska institutet vid Stockholms högskola. Och där höll de på redan med klimatforskning.
hoppas jag hinner tillbaka till några grejer där som visar den historien lite bättre på 40- och 50-talet. Men så fick han då det där jobbet och satt liksom där och programmerade och lärde sig mer och mer. Och så började han gå runt på jobbet så där och skrota och kolla vad folk höll på med. Ja, de höll ju på med roliga saker där och om atmosfären och klimatet och sådär. Och visserligen ska jag programmera, men det är ganska kul när de håller på med. Så han började lära sig lite grann om vad de andra höll på med. Och så småningom så var han indragen i deras forskning och fick hjälpa till där också. Och han började doktorera för en person som heter Bert Bolin som avled för en 10 år sedan ungefär. Då hade han fått Nobelpris, fredspriset, tillsammans med en massa andra klimatforskare för vad då? Ja, för upptäckten av klimatförändringen. Det var Bert Bolin som var den som skapade IPCC, ni vet FNs klimatpanel. Han var första ordförande i den. Det var hans handledare till Krutzen. Och Krutzen, som aldrig hade läst ordentligt kemi, höll så mycket på med den där forskning om atmosfärkemi att han så småningom fick Nobelpriset i kemi. Han hade liksom inte, så att sensmoralen i detta är att det är bra att vara nyfiken. Man ska ibland lämna sitt eget skrivbord och gå och kolla på vad de andra gör. Och hela tiden vara nyfiken och blanda sig i, lägga näsan i blöt och sådär. Man vet aldrig var det slutar. Och då pratar vi nu om 30, 40, 50, 60-talen och sådär. Det är ganska nya grejer, 2009 och sådär. Så otroligt. Han håller på snart en timme och har liksom inte lämnat rummet, eller inte lämnat vår egen tid. Men vi går lite mer tillbaka, det är 1930. Vi kan ta en annan Nobelpristagare. De är ju ofta liksom, om det är en Nobelpristagare som ofta ganska skapliga forskare, liksom. Det kan vi vara överens om. Så vi kan utgå från dem. Och här har vi en forskare, en fysiker som heter Robert Millikan. Vad säger han då? Förutom att han fick ett Nobelpris i fysik. Så har han, en del Nobelpristagare har åsikter om lite allt möjligt. Det hade även Millikan. Millikan var en mycket from person. En djupt gudstroende. Inget ovanligt bland Nobelpristagare för övrigt. Även i fysik. Inte minst i fysik kanske. De jobbar gärna med Gud så där, men de flesta brukar inte, för Gud går inte att stoppa in i ekvationer, det är liksom lite jobbigt med Gud på det sättet. Men i det friare prosa kan man prata om Gud, och det gjorde den här Millikan. Han tyckte det var folk som tvivlade för mycket på vetenskapen. Och till exempel den här idén att om man hittar på nya grejer i laboratorierna så kan det bli farligt. Inte alls, sa Millikan. Det är inte farligt det vi håller på med och forskar om. Och varför det då? Hur kan du veta det? Jo, säger han, det vet jag. Därför att det är nu så här att Gud har skapat världen med idiotsäkra mekanismer, säger han. Så att vi inte kan förstöra den. Och det skriver han om i en bok som jag har läst. Väldigt intressant att höra en fysiker breda ut sig så mycket och anser sig veta så mycket om Guds avsikter och sådär. Men då säger han så här: we are powerless to do to God's creation any titanic physical damage. Vi, alltså mänskligheten, är oförmögna att förstöra Guds skapelse. Vi kanske kan förhålla oss lite avvaktande till denna tanke. Men det är intressant egentligen inte om han har rätt eller fel. Det kan vi på något sätt aldrig veta. Det där är ju, vi kan liksom inte utforska den typen av frågor. Men själva det där med att förstöra. Det tror jag många nu för tiden tycker att det är alldeles tokigt sagt. Och bakom det här så finns en bild. Och vad visar den? Här har det sett annorlunda ut bara för några årtionden sedan. Det här är Alberta i Kanada. En antropocenbild kan man säga. Där bryter man oljesand. Eller utvinner oljesand. Lågvärdig olja för att göra vad då? Jag kunna liksom få fram olja som kan bli bensin och energi och sådär. Stora pipelines som dras ut från Alberta till hamnar i Stilla havet. I British Columbia. British Columbia är en delstat med en helt annan politik än Alberta, eller provins, säger man i Kanada. Där vill man inte ha några hamnar, man vill inte ha några oljepipelines och så. Så det är en stor kontrovers. Samma parti, en sorts vänster, liberal, socialdemokratisk majoritet brukar det vara i de här två delstaterna. Men helt olika kynne liksom, på denna politik. Men jorden är totalt förstörd. Föroreningarna är utbredda och omfattande. Vi kan förstöra planeten. Vi kan destabilisera den. Som är det nya budskapet då från den här Earth System Science som jag pratade om tidigare. Fysikern Millikan
som var så stursk och påstod det här. Ett dagisbarn vet att han var för stursk. Han ansåg sig veta för mycket. Så att kunskapen, det är väl också en del av mitt budskap, den förvandlas hela tiden. Ingen ifrågasätter kanske en del av de här kärnpunkterna i Millikans fysik. Men det som han drog ut när han drog ut det större perspektivet funkade inte. Här har vi ännu en sån här sak som brukar ingå i antropocen. Här ser ni ett lite konstnärligt försök att räkna upp de här perioderna. Och ni kan känna igen, Oli, de är på engelska förvisso. Devon, Ordovisium, Silur. Och sen Jurassic som ni känner igen från filmen. Då närmar vi oss nutiden och så småningom hela vägen ner till antropocen. Ofta brukar man rita det här tvärtom, uppåt snarare än neråt, men det är ju samma lagerföljd. Elektrifieringen, att civilisationen är så gripbar och synlig och påtaglig. Människornas stora mängd betyder också mycket här. Att vi nu närmar oss 10 miljarder, ja vi är på väg mot 8 till att börja med, men det kommer att bli 10. Och sopor, en annan sån där sak som kommer att bilda en stratigrafisk signal. Det finns flera fina sopbergsskildringar i den här antropocen-filmen. Och så till slut börjar någon gäspa och säger, det är ett jäkla tjat om sopor och betong och infrastruktur och sånt där. Har inte det här med oss människor att göra också? Jo, det har det visst. Svåra konflikter kring resurser. Vem ska kontrollera, förvalta? Vem ska ha rätt att få släppa ut CO2 i atmosfären, det lilla vi nu ytterligare kan tillåta oss att släppa ut. Vem ska ha rätt att ta upp de här fossila bränslen så att det kan fortsätta? Vem ska kontrollera de strategiska mineralerna? Eller vem ska få möjlighet att producera de här litiumbatterierna? Uran, ska vi ha det? Ska vi ha mer kärnkraft eller ska vi inte ha det? Det lever människor också på alla de här ställena. I alla fall de flesta. Några tycker då, som är uppe i övre högra hörnet, att det är jättebra att bryta mera kol. Det tycker Trump också, som är president i USA. Alltså finns det en politik för att göra mera kol, bryta mera kol. Det finns också en opposition på Grönland mot att bryta uran där. Det här griper in i det som är mänskliga geopolitiska konflikter. Det är liksom inte en fristående avdelning där det sitter några geologer och grubblar över ett ord. Utan de här frågorna hör intimt ihop med den typ av politiska skeende som pågår i världen. Och politiker intar olika positioner här. Och det växer fram en, kan man säga, nya typer av politiska motsättningar. Inte längre bara som det var för 100-150 år sedan. Bara arbete och kapital som liksom har sina politiska partier. Utan nya politiska strukturer formas hela tiden. Och här har vi då en utpräglad liberal här uppe i, som heter Macron, finns i Frankrike. Men ni märker att han går väldigt hårt emot till exempel Putin och Trump. Och här har vi Justin Trudeau som visserligen några år sedan och kanske inte fullt lika påklädd som han är när han nu är premiärminister i Kanada. Men ni känner igen hans Hadja-tatuering från det här folket från Pacific Northwest där han, som han är någon sorts adopterad hos. Han är förut i grunden lärare, kan man komma ihåg, i bland geografi och andra ämnen. Han har en ganska mångsidig bakgrund egentligen. Som också gärna är kritisk mot USA, men genom att man sitter granne med USA kan man inte vara hur kritisk som helst hela tiden. Så att nya politiska skiljelinjer går, de kan vi prata mer om sen om ni vill. Jag tänkte, vet inte, är klockan 10 snart? 9:20? Så är det? Okej, vi måste då jobba 20 minuter till. det är bara bra att hitta någon lagom avslutning. Jag bara känner att det kommer till en punkt vi kan hitta en naturlig övergång. Men då ska vi titta på de här bilden först. Jag ska visa bättre bilder om de där figurerna till höger. Men varför har jag en bild på omslaget av Nature för några år sedan? Kanske en 7-8 år sedan. Jo, för att denna mänskliga epok, antropocen, är inte bara en fråga om de här stratigrafiska signalerna och så. Det är också en fråga om själva människan. Man kan säga att vi människor är någorlunda lika över tid. När vi käkar bättre mat så där blir vi lite längre. Vi liksom förändras lite grann, men det går väldigt sakta. Vi lever längre och så där. Det finns en massa sådana saker att säga. Men vi
är också på väg att bli annorlunda i den meningen att vi börjar förstå den här, ni ser att den här människan är på något sätt full av annat som kommer från naturen där ute, blommor och blad och växter och djur och sånt där. Alltså på samma gång växer det fram en annan människobild i den här nya världsåskådningen. En bild av en människa som inte är så väldigt separerad ifrån den här planeten och jorden och naturen, utan har mer förbindelser. Inte så att det flyttar in några sparvar i kroppen på oss. Det kan räcka med någon liten mask då och då. Men att förbindelserna blir djupare och vi börjar förstå att de förbindelserna är viktigare. När vi påverkar planeten så mycket som vi gör, så påverkar planeten också oss. Och det här sambandet kan man utnyttja för att hitta bättre relationer. Jag tror att det är det som den här bilden vill illustrera. Vi börjar också förstå oss själva, våra neurala nätverk, våra sätt att reagera både psykiskt och fysiskt och fysiologiskt mycket, mycket djupare. Och vi är inte bara vår cerebrala tänkande kapacitet, vi är väldigt mycket också ett djur. Och det här sker liksom parallellt. Millikan, han hade tänkt inte alls så här som jag säger nu. Så han såg på sig själv som så att säga ett fristående intellekt vid sidan av resten av världen. Och det var ett framstående intellekt som kunde skapa bra fysik. Men det var mycket han inte förstod, förstår vi nu. Det här är bilder som härstammar från ungefär den tid när Krutzen fällde sitt uttalande där i Mexiko. Det var de framdragna till ungefär 2010, de här kurvorna. Och ni ser att de är i princip likadana allihop, oavsett vad vi pratar om här. Här är från, och det kallas då Earth System Trends, kväveoxid, koldioxid, koldioxid alltså, stratosfäriskt ozon, jag har redan nämnt detta. Hur mycket fisk fångar vi i världen? Ja, ni ser att det går upp. Titta på temperaturen på jorden, jordytan, den går också upp från någon gång vid mitten av 1900-talet. Kraftigt. Metan, utsläpp. Allt går upp, försurningen går upp, kväve, och så här kan vi hålla på. Det finns massor med ytterligare kurvor. Det är inget nytt, det var inte något nytt 2000, det var inte något nytt 1990 eller 80 heller. Men det nya var att man satte ihop dem allihopa tillsammans. Och så gjorde man så här också, man satte in vad som sker i samhället. Det här är inte naturen längre, utan här är förbrukningen av vatten, här är produktion av papper, här är användningen av konstgödsel, här är utländska direktinvesteringar. Det brukar man höra om i börsnyheterna. Här har vi tillväxten av BNP, alltså den ekonomiska tillväxten, världsbefolkningens tillväxt, den urbana befolkningens tillväxt, stora dammar som man bygger för att producera energi, transport, hur många personkilometer per år, hur många telefonsamtal, sms, you name it. Det är samma mönster. Och det är ju inte så konstigt, för att det är det som sker här, det här är ju människorna, det är vi som skapar det där. Det är inte tvärtom, det är inte så att det är liksom koldioxiden som skapar våra transporter, utan det är tvärtom, transporterna skapar koldioxidutsläppen. Och att sätta upp de här tillsammans och låta dem liksom överlappa varann och bilda en helhetsförståelse. Det var i all sin, kan man tycka, trivialitet, någonting som gjordes ungefär här på 90-talet, 00-talet. Det förhöjde liksom insikten om att herregud, här pågår någonting. Och det går ju fort, eller hur? Ni ser hur lite det sker under hundratals år bak. Och sträcker vi ut den här kurvan längre utåt det hållet. Vi kunde fara ända till Södertälje med den kurvan. Den skulle vara platt som en pannkaka. Inga människor nästan på jorden. Och vad de här människorna än gjorde med sina stenklubbor eller träpinnar, så var det inte mycket de kunde ställa till med. Ändå kunde de faktiskt bränna stora områden. Så, och det finns mycket forskning om det. Så lokalt och regionalt kunde man göra en hel del. Skulle man slå ihjäl varandra lite grann i gruppvis och så. Men inga stora skador. Nu kan vi göra otroligt mycket mera skada eller förändra, och det gör vi också. Detta är antropocen. Och frågan är nu, ska vi ha en geologisk beteckning för detta? Det i sin tur har lett till fantastiskt intressanta debatter inom geologsamhället. En del är fanatiska motståndare, andra är passionerade anhängare inom samma grupp av expertis. Det är lite överkurs på det, men vi kan prata om det sen om ni vill, om ni är superintresserade. Men här har jag gjort någonting som jag tror också
är lite viktigt här. Jag ska egentligen bara nämna det lite i förbigående. Titta på de här tiderna här. Alltså tid tänker vi oss kanske i vardagslag. Den har liksom 24 timmar på dygnet och man går upp klockan 6 eller 7 och sådär. Man kokar kaffe och sen. Och allt det där förflyter enligt en ganska jämn ordning. Men vad den här, för de här förändringarna jag pratar om. Ni märker att jag rör mig mellan miljarder år och nanosekunder kanske. Alla de tidsskalorna finns. Och de är också möjliga att sortera in i det här, de här förändringarna vi pratar om. Miljön, som man kan environment, den producerar så att säga nya tider. Vi kan ju ta istiderna då. Och det faktum att vi ens hade istider. Det skapar en ny tid efter istiden. I Sverige har vi också före och efter olympiaden 1912. Det var länge betydelsefull beteckning, inte nu längre. Och vi har kanske återstående tid innan vissa arter utrotas. Innan vi når 2 grader i atmosfär, i genomsnittlig temperaturökning. Före kanske någon form av katastrof. Vi har möjliga tidsutrymmen för att agera. Om ni har sett såna här fan diagrams där man ser liksom, man drar ut kurvor om vad som kan hända. Då kan kurvorna alltifrån att liksom ligga platt till att öka väldigt mycket. Det skapar en sorts möjlighetsutrymme. Hur mycket kan vi påverka det? Vi behöver göra en omställning. Jag ska prata väldigt mycket om det om en stund. Hur mycket tid har vi på oss där? Alltså en massa föreställningar om tid produceras liksom av de här begreppen peak time. Jag ska visa en bild på det också så småningom. Det är mest för att liksom säga att det här med att ändra eller få en ny världsförståelse innebär liksom att den inverkar på alla möjliga sätt. Och mycket av det här hade ni, nu känner ni igen ganska mycket för ni har levt ett tag. Men hade någon sagt det här till er när ni liksom för 30-40 år sedan? Ingen hade kunnat säga det, för man tänkte inte så då. Så hade ni inte vetat vad som pågick. Kanske gör ni inte det riktigt i alla delar nu heller. Men ni förstår att den här skillnaden sker. Och antropocen som begrepp tenderar också att producera sin egen tid. Och sådana här bilder finns nu på nätet. Ni kan känna igen någon bild som jag haft där tidigare. Alla möjliga typer av bilder dyker upp. Och faktum är att när jag gjorde den här skärmdumpen för några år sedan så dykt upp här nere i hörnet någonting som heter The Anthropocene Slam. Och det var faktiskt något jag själv hade deltagit i som av en slump dök upp på skärmen. Prova det där. Jag brukar köra Google Images då och då för att se vad som så att säga finns där ute. Och The Anthropocene Slam var en grej som vi ordnade i Wisconsin på University of Wisconsin i Madison, i staden Madison. Och för kanske 4-5 år sedan, och det ingick en serie möten som vi hade i Stockholm, München och Madison. Och då hade vi ordnat det så att det var liksom inte vanliga föredrag, utan forskarna hade fått i uppdrag att göra en 10 minuters presentation av en sån installation, ungefär som ett konstverk kring något tema. Så gjorde vi så småningom en utställning av det där som visades på Deutsches Museum i München, och vi gjorde också en bok av det där. Så det liksom, hela var ganska storslaget till slut, måste jag säga. Jag är ganska nöjd med vad vi åstadkom. Men denna, och ordet slam kommer ju från poetry slam och sånt där. Liksom man står upp grejer, liksom man försöker göra något med en publik. Och plötsligt var man där i hörnet av den på Google Images framväxande nya verklighet. Ja, hur kunde vi hamna här då? Ett bra ord är satelliter. Vad kommer allt det här säger? Vad kommer det ifrån? Ni har förstått att forskning är viktigt här. Det sticker jag inte under stol med. Men vad får forskarna sina grejer ifrån? Vad kommer det ifrån? Och då är satelliter en väldigt viktig sak. Så att kunna monitor, säger man på engelska, övervaka, att skaffa sig löpande data. Den här jorden som är ett system, planeten som är ett system. Hur kan vi veta att den är ett system? Det produceras en ofantlig mängd data om jorden hela tiden. Och satelliterna började snurra i början på 70-talet för forskningsändamål. 50 år ungefär har vi haft tillgång till dessa data. Och de ökar ju då hela tiden. Det har varit väldigt viktigt. På samma sätt haven, stora liksom kontinuerliga undersökningar av havsbottnar, började på lite större skala på 80-talet. Återigen ganska nya saker kan vi tycka. Och
Så jag ger lite element om bakgrunden här innan pausen. Ah, det ordet har vi hört förut. Biosfär. Den sfär av liv, bios betyder ju liv, som finns, var då finns den? Jo, den finns inte nere i underjorden och inte ute i rymden, för det finns inget liv. Det finns bara här, där vi sitter nu. En tunn film så här, runt just den här planeten. Där finns liv. Och det är runt, för vi är på jorden som är rund. Det har man för övrigt aldrig tvivlat på, det kan ni komma ihåg. Om någon säger, ja du förr, man trodde att jorden var platt, säger man på medeltiden, visste man ju ingenting. Det är fel. Jorden har alltid varit rund. Och folk har vetat detta, de som nu har tänkt på det överhuvudtaget. På franska, han som sitter där är faktiskt ryss. Han heter Vernadsky. En sån här forskare som har funnits där hela tiden. Men nu med antropocendiskussionen har han liksom stigit fram och blivit, står mitt på scenen. Han har blivit en av de centrala figurerna. Därför att hans namn har dykt upp liksom i förståelsen och bakgrunden till antropocen. Han skapar på 20-talet begreppet biosfär. Och han är oerhört intresserad av det här som en utbyteszon. Inte bara att det finns liv på jordens yta, det var han ju inte först att komma på. Men att det finns liksom, han tänker sig att det hela är ett väldigt intressant och intensivt utbyte mellan atmosfären och jorden, själva jorden. Han kallade sig för biogeokemist. Biogeokemist, alla tre, biologi, geologi, kemi, höll han ihop. Här läser han för sin dotter. På den där bilden. Och ryssarna är väldigt malliga över Vernadsky. Så att när man i början av 70-talet skulle skapa ett nytt stort internationellt samarbetsprogram för forskning, så var de jätteintresserade av och drev att det skulle vara Man and the Biosphere Program. Mm. Och det blev också så faktiskt. Och det blev sen på 80-talet IGBP som jag nämnde tidigare. Han är på frimärken och han dyker upp på alla möjliga ställen. Och det finns lite New Age också i det här. En del har blivit så betuttade i det här att de tar det med sig in i New Age. Det behöver man inte göra. Och hans föreläsningar i Sorbonne kom ut på franska 1929. Han hade först skrivit en bok på ryska 1926. Det är lite grann intressant med det här med kronologin. Först var det inte jättemånga som tyckte det här var så himla viktigt. Det är ofta så med nya idéer. Ja, okej, okay, om man ska lyssna. Okej. Jag måste tanka bilen. Som jag har annat att göra. Och så en dag. Och här är vi tillbaka till isen. Och nu kan vi göra det på nya sätt. Ni har redan förstått här att det pågår någonting på planeten. Och en indikator på denna förändring är att isen smälter. Och vi läser i tidningarna, jag tror till och med idag, att det går ännu snabbare än man trodde tidigare. Nästan dag för dag. Vi trodde att vi var jättefort igår, men idag är det ännu snabbare. Vi lär oss hela tiden mer och mer om det där. Och det vi lär oss är värre än igår. Liksom. Och en jättelitteratur har vuxit fram om is. Här har jag varit ganska aktiv själv också och jobbat. Den där boken till vänster där exempel. Media and the Politics of Arctic Climate Change var jag med och skrev. Och de här namnen ni ser där, redaktörerna för boken. Arktis har ju blivit ett viktigt område. Jag har bedrivit mycket av min egen forskning med Arktis och så. In the Shadow of the Melting Glaciers, det är en analys av anderna där man kan tydligt se liksom vilka typer av grupper av expertis som har behövs för att förstå isen, men också hur lokalbefolkningen drabbas när den svälter. Min kollega Mark Carey har skrivit den, han är i Oregon i USA, och han var också den som var huvudförfattare till en artikel om feministisk glaciologi som blev så himla omstridd. Han är som en stillsam historiker som pysslar på och som är aldrig någonsin någon liksom chockeffekt från hans grejer. Så plötsligt så ringer hela världens alla medier och säger feministisk glaciologi, vad är det för någonting? Och många var jätteupprörda, så plötsligt är han i stormens centrum, så kan det gå. En antropolog som skriver en bok som heter Do Glaciers Listen? Kan glaciärer lyssna? Vad är det för någonting? Den går tillbaka till 1700-talet och jämför liksom franska upptäcktsresan i det som idag är Kanada och urbefolkningar där och deras olika relationer till is. Urbefolkningen har väldigt mycket kunskap om is, men de var samtidigt fulla av bävan inför denna is, för det kunde ju då och då hända en olycka, ramla ner någon stort isflak på dem och sådär. Och lokalbefolkningen dras in i forskningen. Det här är Ninis Rosqvist som jag jobbar mycket med. Hon är geograf i Stockholms universitet och hon mäter Kebnekaise-toppen varje sensommar
för att veta om den har sjunkit eller stigit. I regel sjunker den ju numera, för den består, toppen där består av en glaciär. Kvar att förklara har vi denne man med bockskägget. Vem är det? Och varför är han där? Han har ju inte en enda isflinga på sig. Jag kan nästan garantera att ni inte vet vem Antoni Dobrowolski var. Om ni inte har läst någon av mina böcker förstås. Han såg ut så där. Han föddes i Polen. Han var en glödande polsk nationalist. Det ledde till många problem för honom. Han kastades i fängelse. Han hamnade borta. Han fick sticka till Ryssland. Så småningom hamnade han i Belgien där han fick jobb hos en man som heter Gerlach som skulle iväg till Antarktis på en expedition. Och det tog sin tid. Man är borta några år och övervintrar och så. De flesta tycker det är mörkt och kallt och man jobbar under en sorts inre protest. Han älskade det. Det var hans nya element, isen. Han kunde gå ut och lägga sig på isen liksom, för fartyget som var infruset. Med liksom armarna ut så här och så här. Det här är mitt element. Och han blev liksom en passionerad forskare. Och han skrev en bok som heter något långt och konstigt på polska, men som på svenska kan uttydas isens naturalhistoria på 1000 sidor. Det gjorde han under första världskriget, då han delvis var i Stockholm faktiskt. Han satt där i Stockholm och skrev den där boken. Jag tycker det är liksom en gripande, för här var det fred, eller det var inget krig i alla fall, under första världskriget. Och den boken kommer ut 1923. Där myntar han ett annat ord, nämligen kryosfär. Kryosfär. Och det står där uppe på engelska, cryosphere. Och det ordet har många hört nu för tiden. När han lanserade det 1923 så hans glaciolog, isforskarkollegorna, de säger ja, det var en spännande bok du har skrivit där, men det där med kryosfär, det vill vi verkligen inte höra talas om. För på engelska betyder cry att gråta. Och vi som forskar på glaciärerna, det är minsann inga som står här och gråter. Det gör andra, småbarn och kvinnor, de snyftar och gråter. Men vi är män och vi gråter inte. Ta ditt gamla kryosfärsbegrepp och stoppa upp det i röven. Och han blev väldigt ledsen över detta. Han tyckte han verkligen kom på honom. Vad betyder kryos? Kryos är grekiska igen. Hela tiden denna grekiska. Kryos betyder kyla. Och sfär känner vi igen. Geosfär, biosfär, atmosfär, stratosfär. Runt sådär som sfären. Kryosfären är den del av planeten som täcks av is eller snö helt eller delvis under delar eller hela året, eller i form av permafrost. Och permafrost innehåller metan, och när det smälter så går den ut och det är en väldigt potent växthusgas. 25% av norra halvklotets landyta täcks av permafrost. 25%. Stora delar av Sibirien. Jag var nyligen, bara här om veckan faktiskt, opponent i London på ett, ja på nätet förstås, men på en ny avhandling där vid Queen Mary University om just permafrost i Sibirien och dess historia och så vidare. Fantastiskt spännande. Men budskapet här är att kryosfären blir jätteintressant. Hans forskareliten inom is och glaciologi och sånt där, man har ingen aning om det vi pratar om nu. Nästan allt jag har sagt i detta rum kunde världsledande experter 1960 inte säga ett ord om. De visste ingenting nästan om detta. Och då försökte de stoppa den här polacken för att han kom med det här tokiga ordet kryosfär. Och det är inte särskilt använt heller förrän när då? 70-talet, 1970-talet. Varför börjar man använda ordet kryosfär då? Varför skapar man nya tidskrifter om kryosfärsforskning och sånt där? Satelliterna. Då såg man bilderna på hur jorden såg ut. Och det man egentligen visste, att det var massa is och snö, såg man nu plötsligt väldigt, väldigt tydligt. Och så såg man en sak till. Det började krympa. Det pågår någonting här. Hur kan det komma sig att det krymper? Och nu vet vi varför det krymper. Det här är helt omvälvande. Och polacken hade hittat på ett väldigt bra ord. Kryosfär, det börjar vi använda. Så går det. Man ska vara ödmjuk inför folks idéer. De kan vara viktiga.
Och så måste vi förstå hur haven fungerar. Vi kan ta på oss när som helst. Jag vill egentligen visa två bilder till. Den här och en till. Det här är Wally Brucker. En vanlig jävla oceanograf kan man säga. Men han ingår i det här. Det finns tusentals som han, eller hundratals i alla fall. Men varför är han viktig då? Jo, för att han börjar tänka, ja. Det är ju havsströmmarna, hur går de? Så där. Det visste man lite grann om. Man har lärt sig under 1900-talet hur havsströmmarna ser ut. Man har döpt dem och sådär. Men havsströmmarna uppförs inte riktigt som de gjorde. De heller faktiskt. Det går lite fortare här. De byter lite skepnad. De... Varför det då? Jo, det gick att koppla till samma fenomen. Klimatet förändras. Det är den här stora mänskliga påverkan som... Och så såg man också föroreningar, plaster som får omkring. Plötsligt blir de där havsströmmarna som förut bara var någon sorts brus i bakgrunden. Blir också en sorts indikatorer på storskalig förändring. Inte lika synliga och lika påtagliga som isen, men i alla fall. Och han skriver redan på 80-talet artiklar om där han kopplar ihop klimatförändring och oceanografiska skeenden. Skalan. Detta är stora skalor. Sånt som man förut inte heller förstod. Det krävs satelliter för att titta på havsytan också. De kan mäta från övre rymden ner på millimeternivå vad som sker på marken eller vattnet. Och här är en sorts sammanfattande bild över den här utvecklingen. Bilden till vänster visar just radioaktivt utfall från provsprängningar i Stilla havet. Ni vet, man förbjöd sprängningar under mark och så flyttar man ut i Stilla havet och småningom fick man ett helt provstopp. Men 1957-58 genomför forskarsamhället ett stort internationellt geofysiskt år, IGY, International Geophysical Year, där man monitorerar hela planeten. 60 000 personer var inblandade i detta tvååriga storskaliga experiment. Även ryssarna kom med efter viss tvekan. Oceanerna, atmosfären, de här storskaliga fenomenen börjar man förstå. Ni har hört kemikalierna redan. Edward 2010, det är en bok som skildrar datoriseringen av det här också. Det här går inte att göra utan datorer. Och han visar hur de här stora servrarna växer fram som samlar på sig stora datacentra runt om i världen. Och modeller. Modeller som det går inte att förstå där om man inte modellerar och gör det matematiskt. Resurserna som kommer in, vi ska komma tillbaka till det efter pausen. Och den här killen som jag visade bilden på vid det där Einstein-institutet, Joe Masco, han skriver en stor artikel 2010 som heter The Age, som man kallar för The Age of Fallout, alltså av kärnavfallets epok. Vi håller också på att få en nukleär planet, men också en medierad planet. Medier tänker vi vanligt på som nyhetsmedier och tv och radio och sådär. Men vi, med satelliterna och med de här datainsamlingarna och allting, så blir också planeten mer och mer en planet, inte bara en fysisk planet, utan en planet av nollor och ettor som vi kan processa och förstå. De planetära gränserna kan man inte skapa bara genom den fysiska planeten, man måste ha en medierad planet. Och det som Brucker och andra var inne på, storskaliga förbindelser över långa avstånd, fick också ett ord, teleconnections. Och det lustiga är att även detta ord faktiskt är kopplat till Sverige. En fysiker i Uppsala som heter Ångström använde detta ord 1931, första gången det används. Så här har vi ryssen i Paris, vi har polacken i Stockholm och på Antarktis och i Kaukasus fängelser. Och så har vi den här Ångström då, oskyldig till allt annat i världen kan man säga, råkar hitta på det där ordet teleconnection som nu har kommit på modet för att vi ska tala om de här storskaliga förbindelserna. Det som sker i Arktis när isen smälter där påverkar monsunregnen i Indien. Vi är alla med här. Och då kan man tänka tillbaka på Charles Darwin. Jag har skrivit en liten biografi om Darwin som jag tyckte var rolig att skriva. Om den är märklig lille man. Som kom med så viktiga tankar. Han säger så här i någon av sina dagboksanteckningar. Liksom så där lite i förbigående. We are all netted together, säger han. 1835 kanske. We are all netted together. Och det är vad den här historien handlar om. Vi hör ihop mycket, mycket mer. Den här berättelsen kan förefalla hemsk eftersom den handlar om hur vi påverkar planeten och det slår tillbaka oss själva. Men vi också inser att vi bildar som mänsklighet mycket mer av en
en gemenskap än tidigare. Och strontium och annat från de här utfallen hittade man sen i tänderna och barnen i Japan. De var långt från Stilla havets atoller. Men det sätter sig i våra kroppar, så bilden från Natures omslag är fullständigt riktig. Vi får med oss mer och mer, och allt är ju inte bra för oss. Paus!
Då är vi redo att köra vidare här. Nu fastnar vi i mitten av allting, så vi ska se vad vi ska försöka ta mig fram till en ny plats. Då, ja, jag ska inte prata så mycket mer om Isar, jag har sagt tillräckligt kanske, men det kan vara riktigt kul att känna till apropå den här historien att Willy Dansgård började på 50-talet att göra borrkärnor. Och bara en sak om borris. Is som förut hade varit det här som man studerade som bredde ut sig så här. Ytor, man var intresserad av hur den krympte när den smälte och så där. Man försökte mäta på olika sätt. Det har jag ägnat åratal av forskning och sånt. Men på 50-talet kommer man då på det här att man kan borra ner och få upp liksom en längre, och då kan man börja avläsa längre tidsserier, och plötsligt hade man ökat tidsdjupet enormt från en glaciär. Och det, så småningom var man uppe i hundratusentals år. Och där var den här dansken som jobbade på Grönland väldigt viktig. Och som ni ser är det mycket infrastruktur inblandat. Det var ju den amerikanska missilerna som placerades där som gjorde att det var möjligt att bedriva den här typen av forskning. Så att forskningen är inte liksom fristående, den hänger ihop med mycket annan samhällsutveckling. Men och när det gäller tidsdjup på saker och ting, jag pratar hela tiden om tid här, så även om vi nu pratar om antropocen, så ska vi känna till att det är ju inte så att människor förut har trott att jorden bara är absolut stilla och stabil och allt det har varit det. Utan under några hundra år så har man faktiskt tänkt lite grann dynamiskt på det där. Och de tankarna har också fått ny aktualitet när vi pratar om antropocen nu. Och då är det egentligen två personer jag vill nämna, båda väldigt märkliga figurer. Den här Thomas Burnett, han levde som ni ser på slutet på 1600-talet. Och han skrev den här boken som ni ser här till vänster. Han skrev den på latin, men den finns i engelsk översättning också. Och kanske på andra språk, jag vet inte riktigt. Men den heter The Sacred Theory of the Earth. Alltså, han är ju väldigt troende och hela hans förklaring, ungefär som Millikan kan man säga, är liksom väldigt präglad av hans gudstro. Och han tänker sig då att jorden genomgår en serie utstadier från skapelsen hela vägen och med syndafloden som pryder omslaget på hans bok. Han är präst för övrigt själv. Många präster har gjort mycket annat än det präster brukar göra kan man säga. Och så sen ska den genomgå sju stadier, sju ett heligt tal. Och så småningom ska allting brinna upp i den stora konflagrationen, som man kallar det för, konflagrationen. Mycket av det som, det här är en märkvärdig saga kan man säga, som vi förstås inte känner igen från vår tids kunskapsläge. Men själva storyn, att det börjar, liksom, sen är synd, människans synd som förändrar världen. Liksom, som idag så syndar vi med att vi förstöra planeten på vårt sätt. Och så sen kommer den här, alltså det finns en berättelse om världens utveckling. Den tanken lever vidare, att människorna är på något sätt inskrivna i en större berättelse. Men den som sen på 1700-talet verkligen utvecklar idéer som påminner mycket om antropocen är den här franske mångsysslaren som heter Buffon. Han brukar ibland kallas nu för tiden också greve antropocen. Han var greve. Han var en mycket flitig författare. Han var väldigt intresserad av zoologi och allt som hade med naturen att göra. Naturalhistoria som man sa på den tiden. Som var liksom en bred sånt här. Han skrev också en bok som heter Histoire naturelle i mängder av volymer. Han var chef för de kungliga trädgårdarna i Paris, som man ju fortfarande kan se i, med museer för paleontologi, alltså skelett och sånt där, och geologi och allt det där finns kvar att se, men det var också stora djurparker där, de är inte kvar just där, det finns andra djurparker. Han skrev som sagt en ofantlig massa böcker. Han var intresserad av allting, han var väldigt flitig. Han hade ett gods ner i Bourgogne där han odlade eget vin och massa annat. Och han hade massor med anställda och han hade en lakej som drog honom ur sängen klockan 5 varje morgon. För han tillät bara sig själv att sova 5 timmar per natt för att han skulle hade så mycket att göra. Och så fort han vaknade började han skriva. Och skrev då fram till frukost, flera timmar, fram vid 9-tiden åt han frukost bestående av ett stycke bröd och 2 glas vin. Och sen fortsatte han att skriva. Sen gick han ut på fälten och pratade med sin personal. Och sen höll han på sådär, när han inte var i Paris och skötte om kungens trädgård. Här ser vi hans gods
i en liten by som heter Montbard. Han levde till hög ålder och skrev över 100 böcker och hade allt detta för sig. Och den lilla bok vi ska intressera oss för nu, den är bara liten till omfånget men till sitt innehåll är den väldigt spännande. Den heter Les époques de la nature, alltså naturens epoker. Och där skildrar han, ungefär som Burnett hade gjort, alltså i 7 stadier. Han delar in världens historia i 7 epoker. Och den utkommer 1778. Den är märkligt modern i sin förståelse. Och han ställer väldigt viktiga frågor. Varför bor renarna så långt norrut? Varför är det inga elefanter i Sverige? Och den typen av frågor. Han tycker liksom att det är konstigt att allt levande är fördelat på det sättet. Och han börjar spekulera i om det inte är möjligen kan vara så att just att kontinenten har flyttat på sig. Redan då tänkte han på det. Och alldeles speciellt intressant är det när han kommer in på hur den sista epoken då, som han menar är mänsklighetens epok. Människorna dominerar nu skapelsen, säger han. Och det måste också vara Guds avsikt att det är så. Att människorna ska ta över och så att säga run the place. Och han säger att vi kan göra allt så. Naturen är fantastisk, säger han. Gud har skänkt oss så mycket. Men vi kan göra det ännu bättre. Tänk bara på när vi ympar in liksom nya frukter och sådär. De får ännu bättre smak. En aprikos skapad av människorna är ännu bättre. Liksom. Den tar gött smak med sig men lägger till ytterligare smaker som bara människorna kan hitta på. Och säger han, vi kan påverka temperaturen. Och då jämför han Quebec och Paris som ligger på ungefär samma breddgrad. Och ni vet hur det är i Quebec, himla kallt och trist. Men i Paris har vi det varmt och skönt. Och det beror på att vi är så många som bor där och att vi har så hög kultur, säger han. Vi umgås och frotterar oss med varandra, värmer upp oss liksom med vår kultur. De har för lite kultur i Quebec, strax får de kultur. Då kommer det bli varmt i Quebec också, säger han. Vi kan i själva verket, människorna kan inte styra kölden, säger han. Men människorna kan styra värmen. Och värmen, den vill vi ha. Vi vill att temperaturen ska öka. Vi kan till och med ändra färgen på himlen. Vi kan göra himlen röd, säger han. Allt detta kan vi göra om vi liksom bara håller i. Och han tycker det är bra. Det är det som är det märkliga. Folken, säger han, måste också få sin frihet. Man får liksom inte bestämma över dem hur som helst. Utan de ska ha sin frihet att utveckla sig på sitt sätt. Och då kommer vi få en stor mångfald i världen. Det är en otrolig predikan som han håller där på 250 sidor. Och jag och några andra, bland annat han som är ordförande i den här Anthropocene Working Group. En polsk född i Storbritannien verksam geolog som heter, och stratigraf som heter Jan Zalasiewicz. Vi träffades på en konferens i Sydney för en del år sedan. Och tillsammans med andra kollegor som var på den där mötet. Så det är konstigt att ingen liksom... att alla pratar om Buffon, men läser vi honom verkligen? Liksom? Har vi tillgång till honom? Vi hade läst en biografi av en fransk författare som heter Jacques Roger som hade skrivit liksom en hel bok om Buffon, men hans egen bok. Finns den ens på engelska? Började vi liksom spekulera i där. Och jag visste nog att det fanns en del av Buffon på engelska, men jag fick i uppgift att kolla den saken och det fanns ingen hel översättning. Det fanns en översättning vid mitten av 1800-talet och den var inte längre tillgänglig för särskilt många. Så vi lät göra en ny översättning och skriva en inledning och gav den. Så vi gav ut på Chicago University Press för ett par år sedan en Buffons klassiker i engelsk översättning med kommentar och fotnoter och allt sånt där. Så det är jag väldigt glad över att medverka till. Och det var liksom lite samarbete också mellan historiker, såna här antropocen, stratigrafer och sådär. Det är ganska kul. Förändring av allt pågår här. Historisk skrivning förändras, att vi ska hoppa över det här egentligen. Men the leading light när det gäller just historieforskning om det här är nog den person vi ser. Det är en indisk född historiker i Chicago som heter Dipesh Chakrabarty. Men vi fördjupar oss inte den bilden vidare. Men jag vill gärna peka på det här. Nämligen populärkulturen som ju är väldigt pigg på att fånga upp det här. Det finns mycket såna här katastroffilmer. Kommer ni ihåg The Day After Tomorrow? Den är det fler som känner till en begreppet antropocen. För Hollywood har väldigt kraft. Så gör de en film om antropocen, då kommer folk att känna till den. Det kanske de gör. Det vet man aldrig. Ecology of Fear, en bok som kom ut för 15 år sedan kanske, som handlar om just hur människor skapar städer som blir icke-hållbara.
Det är ganska vanligt faktiskt, även om det nu sker en växande medvetenhet om att man måste göra städer annorlunda. Han heter Mike Davis, den här började som journalist egentligen, men också någon sorts urban forskare i Los Angeles. Den där hoppar vi också över och den hoppar vi över. Men den här ska vi inte hoppa över, vi ska konstatera då att som ett bevis för vad jag sa i början, att när jag påstod 2013 och tillsammans med Joe Masco att vi har ingen planetär humaniora, kan man säga att redan här 2018 så har liksom det begreppet redan blivit ett begrepp. Det här är från en konferens i Asien när man pratar om planetary humanities. Så att känslan av pågående utveckling här är väldigt stark, och det har ni redan förstått. Nu ska vi komma in lite grann på någonting som jag lovade att jag skulle försöka presentera. Nämligen det här konstiga verbet environing, eller to environ. Då ska man ha klart för sig att det är ju då ordet för miljö på engelska, och det är på samma på franska kan man använda ordet environnement. Environ betyder annars omgivningar, och det kan vara bra att känna till att egentligen det begreppet, och även på italienska ambiente till exempel, ambience heter ju atmosfär liksom på engelska, ambiente, det är liksom det är någonting som sträcker sig utåt så här, det miljön är liksom det som är utanför människorna, men samtidigt är ju ordet miljö egentligen, man följer dess rötter till latinet, så ska man finna att det egentligen är precis tvärtom, miljön är det som är i mitten. Och på svenska finns faktiskt ord, gamla ord som innehåller ordet miljö, till exempel miljösoffa. Det är då inte någon modern soffa som är miljötillverkad, utan miljösoffer. Det var en soffa som placerades mitt i ett rum. Det vanliga är att man har soffor vid väggen, eller hur? Fortfarande är det så att det är vanligare att ha soffor mot en vägg sådär. Men då en soffa i stort rum, ställer man en soffa i mitten, det var en miljösoffa. Lite kul att tänka på. Så att båda de här orden handlar egentligen om samma sak. Men miljö är det som så småningom, ganska sent, vid mitten av 1900-talet egentligen, får den här betydelsen av någonting som är utanför oss, som vi påverkar med våra handlingar, oftast negativt då. Och då så har det här ordet environment, det är på engelska då, det går tillbaka till 1500-1600-talen och syftar på den verksamhet som människorna gör när de i jordbruket då införlivar utmarker och liksom ringar in dem och drar in dem i den egna försörjningen. Att liksom omringa skulle man kunna säga och använda. Och det där har begreppet har jag och några andra lekt ganska mycket med på senare år, och mest jag själv kan man säga. Och jag tycker mer och mer jag skulle vilja se det så att vad vi håller på med som människor, det är att vi ägnar oss just detta, åt just detta. Att skapa miljö i någon mening. Och ett skapande är ju då att vi omformar landskapet runt omkring oss. Rättare sagt, gör av naturen ett landskap. Men vi skapar också miljön på ett begreppsligt sätt. Genom den här monitoreringen som jag pratade om tidigare. All den kunskap som vi drar in för att förstå vår omgivning. Så att det är liksom både en konkret fysisk och en mer abstrakt kunskapsbaserad process. Och av detta har jag då försökt att skapa tillsammans här med en kollega som heter Nina Worms. En idé om att vi använder teknologier, metoder för att göra detta. Och att det liksom erbjuder ett nytt sätt att tänka om hur vi skapar miljö. Så egentligen kan man säga att mycket av det som jag säger här under denna förmiddag kretsar kring detta, eller skulle kunna återföras på den här typen av begrepp. Och en konkret bild då, nu är jag tillbaka i isen här ett ögonblick, för att kunna liksom konkretisera det. Det är ju, om vi tar de här bilderna då, här har vi havsisens utbredning, här har vi den där berömda kurvan från Mauna Loa observatoriet om CO2-mängden och dess ökning i atmosfären. Som ju är den vi stödjer oss på. Och man kan ju se en sån där kurva lite grann också som en artefakt, eller hur? Den är, liksom, den är som en artefakt från vår tid. Det är inte bara en borrkärna som liksom är fysisk, utan det är också den här kurvan som representerar liksom den här
förståelsen. Men man kan inte få en kurva om man inte också har en anläggning som producerar data. Och det är liksom ett fysiskt objekt. Den kräver i sin tur teknologi för att kunna fungera. Det är liksom sofistikerad vetenskap som går in i den här, och det måste finnas instrument. Isen är en del av miljön, vi har just pratat om det, som vi också förändrar genom vår påverkan. Här ser vi precis en environing technology i arbete. Vi ser de tekniker som går in för att skapa och lagra den här kunskapen, dess översättning till artefakt i form av den här kurvan, och så samtidigt den här påverkan som sker, som ligger under detta, som då är fysisk. Och den kan man illustrera med den här bilden till vänster, som är satellitfotografier utav polarbassängen med Grönland som ni ser där, och ni skymtar norra Skandinavien, ni ser Svalbard och sen hela den här enorma ytan liksom här. Och vad är det för linjer, de där blå och gula linjerna? Det är de tänkta fartygsrutterna som man kommer att kunna och redan har börjat använda när isen smälter så mycket att det går att trafikera. Och det trodde man ju förut inte var i stort sett nästan möjligt. Men nu kommer med smältningen, tror man att det kommer att bli så. Och många tycker att detta är en fantastisk utveckling. Man kan både transportera och dessutom utvinna mer mineraler och gas och olja i den här regionen, samtidigt som många tycker att det är precis det omvända som borde ske. Man borde avstå från det. Detta för att liksom illustrera det här med environing technologies. Och då kommer expertis in i bilden väldigt mycket. Det här miljöarbetet är liksom, vi är alla med och påverkar som mänsklighet i antropocen, men det är också några som blir specialister på att förstå hur de här processerna fortgår, och de är liksom, de deltar också i den påverkan som vi alla har, men de är också, eller vi ska jag kanske säga, har också en roll i att försöka begreppsliggöra och beskriva processerna. Och då kan man tänka på det här sättet, liksom att med satelliter och andra liksom kalkylerande system med olika begrepp, som till exempel ekosystemtjänster, som har blivit ett sätt att tänka och tala om hur man beräknar värden i naturen, eller en genre av dokument som har vuxit fram på senaste 40-50 åren, nämligen utvärderingar, eller vad säger man på svenska? Environmental Impact Assessments, miljö, vad heter det på svenska? Miljökonsekvensbeskrivningar heter det, ja, exakt. Som jag tror är lagstiftade i Sverige att de ska förekomma i många sammanhang, till exempel vägbyggen och så, omkring 70-talet, 80, något sånt där skulle jag tro att det kom. Men de finns, de första, på 60-talet. Så att vi kan, och det här är ju inte de enda teknologierna eller metoderna som vi använder för att skapa miljö. Det finns, ni kan själva tänka ut flera andra, men det råkar vara några som jag har intresserat mig för. Alltså, vi producerar i någon mening en ny omgivning. Vi producerar inte bara en planet som håller på att överskrida sina gränser. Vi producerar också en successivt planet som gör att vi så att säga förstår den här människa-miljörelationen på ett mycket djupare sätt än vi gjorde tidigare. Så att vi så att säga förstår våra dilemman och våra predikament. Och det är viktigt att se att de här processerna pågår egentligen parallellt. Och det behövs ord för att förstå det. Så att i någon mening kan man säga att jag liksom inte säger inte därför att jag vill framhäva mina egna ord, utan jag menar att vi behöver begreppen och vi behöver tankegångarna för att förstå vår verklighet bättre, för att kunna göra någonting åt den också. Och det här har vi då några stycken skrivit om i olika böcker också. Här är ett par stycken av dem som är mer inriktade på internationell forskningspublik. Men en som vi tre som syns här på den här bilden, Paul och Libby och jag, vi har jobbat med den här boken i mitten som heter The Environment, A History of the Idea. Och en del av det ni hör mig säga idag kommer från den här boken. Kom ut i USA för ett par år sedan och funkar väldigt bra tydligen. Alltså, det är många som läser den och de liksom tar till sig idéerna och citerar den och sådär. Så att det börjar cirkulera liksom, den här typen av tankar. Och med det också sagt att begreppet miljö, som ändå inte, vi har pratat om antropocen, vi har pratat om kryosfär och massa andra ord här, men miljö är ju ett jätteviktigt ord.
Jag vill till och med gå så långt som att säga att det är ett av 1900-talets viktigaste ord. Alltså ett av de, om man ska leta efter ord som har gjort karriär, så är ordet miljö ett exempel på det. Oerhörd karriär som detta ord har gjort. Och hur kan jag säga det när jag nyss har sagt att det är ett gammalt ord som fanns på 1500-talet. Det finns till och med på medeltiden. I franska och engelska till exempel. Men som environment av roman. Varför är det på 1900-talet att göra karriär? Jo, det ska jag nu berätta. Därför att det är ett ord som också har genomgått en total förvandling. Och då kan man gå till den här mannen. En ekolog och ornitolog. Med fågelkikaren i högsta hugg här till vänster på bilden. I unga år. Han heter William Vogt. Han skriver en bok som ni ser här. Den heter Road to Survival. En dramatisk titel. Vägen till överlevnad. Vadå överlevnad? Den boken kom ut 1948. Vad är det som ska överleva här? Andra världskriget har nyss ägt rum med miljontals döda. De klarar sig inte. Vad tänker han på? Han tänker på naturen. Han tänker på, särskilt på fåglar förstås, för han är ornitolog. Han hade jobbat under krigsåren med att åt olika latinamerikanska regeringar kartlägga läget för, idag skulle vi säga läget för miljön, det sa man inte då, utan läget för naturen, tillståndet i djunglerna så att säga. Han åkte ner i Costa Rica och på andra ställen och gjorde såna här undersökningar och skrev rapporter. Och vad han såg var bekymmersamt. Det var en dyster utveckling. Arter försvann. Förändringen i naturen var dramatisk redan då, tyckte han. Det pågick erosion, det var ett av den tidens stora problem. Och som sagt, artutrotning och annat. Och han riktade varningsord till regeringarna som hade beställt de här rapporterna. Och sen efter kriget så samlade han sig till en hel stor bok som det här är. Det här är en fantastisk bok och märklig bok på många sätt. Och den har ett dussintal kapitel och varje kapitel handlar om ett problem kan man säga. Just erosion som är ett sånt problem. Pollution, alltså naturförgiftning med kemikalier, så är ett annat problem. Överfiskning, för mycket fiske i oceanerna, ett annat problem. Överbetning. En av orsakerna till erosion också är ett särskilt problem. För mycket boskap som far omkring och käkar upp allt gräs. Och när det sker så sticker jorden iväg. Man visste från The Dust Bowl i USA på 30-talet att hur erosion fungerade. Och så betar han av liksom problem för problem. Och så överbefolkning. Population increase. Det var jättedumt med population increase, tyckte han. För att det var befolkningen som blev fler och fler människor, desto större tryck på resurserna och på naturen. Och så står det så här då, från förordet. A revolutionary new view of the world, of its multiplying peoples, and its wasting riches. Just det, slöseri. Rik skapelse, vi slösar bort den. Which will deepen your understanding of history and change your entire thinking about the future of man. Som vi ska då förstå som mänsklighet och inte som män. Så togs den emot. Den spreds snabbt över världen. Det kom ett utdrag i Reader's Digest. Ni vet den här amerikanska populärtidskriften. Den gick ut i miljoner exemplar. Jag tror den kom på 14 språk. Och han använder ordet miljö där på ett par ställen för att beteckna det som liksom blir skadat på det här sättet. Och 1948 är det ett nytt sätt att använda ordet. Efter alla dessa hundratals år av environing och environment, vad hade det betytt tidigare då? Det hade betytt framför allt någonting som påverkar oss. Så om man läser till exempel geografiska texter från 1800-talet och tidigt 1900-tal, eller om man läser psykologiska texter, till exempel psykologi. Herbert Spencer till exempel, som vid mitten av 1800-talet är en av de mest kända tänkarna i England under 1800-talet. Han talar om liksom mentala processer, hur viktigt det är med miljön för hur vi påverkas. Hela denna gamla förståelse finns, och användningen av ordet miljö. Ofta ganska styrande. Man säger om man bor i kalla trakter så tänker man sakta. Bor man i Grekland under den klassiska antiken, ja det var precis lagom varmt. Då tänker man kvickare. Man blir kanske friskare.
Bor man i allt för fuktiga klimat blir kroppen svampig och man drabbas lätt av sjukdomar i träskmarkerna. Den typen av föreställningar cirkulerade, ofta med ganska darrig grund. Jag ska inte säga att de var helt felaktiga, men det var det sättet man hade att tänka, och det skulle jag kunna prata länge om, det ska jag inte göra. Men ni ska ha med er det, liksom, att det var den gamla förståelsen. Plötsligt vänder man här på Kuttingen och säger, det är vi som agerar här. Och då skadas det där ute. Det är vi som är den verkande kraften utåt. Pilen byter riktning. Naturen, miljön hade verkat på oss och format oss till olika kulturer och grupper av människor som är skilda åt. Här finns det mycket bra idéer om man vill vara rasist också i den gamla förståelsen. Man vill förklara att människor är olika och några inte lika bra som de andra. Så, där, så är det praktiskt. Man kan kalla det för en klimatlära också. Som man också gjorde, man kallar det för klimatlära. Så klimat och miljö ligger ganska nära varandra egentligen. Men så kommer den här perspektivskiftet. Och det är som man drar ut tappen ur en tunna. Efter det att han har sagt detta 1948. Fortsätter det bara, kommer ut massor med böcker som pratar i liknande termer under 50-talet. Här till exempel skriver en fysiker som heter Harrison Brown. En allmänt duglig fysiker, men inget Nobelpris och liksom ingenting som har gått till historien precis. Men han har gått till historien som en av de personerna som skriver böcker som, där man uttrycker oro över hastigheten med vilken förändringar sker i naturen till följd av människors ingripande. Och nu märker ni att här är vi inne på det som så småningom ska bli planetära gränser och antropocen. Men det finns inte riktigt med här än. Det är bara i sin linda på 50-talet. Men han tänkte mycket på energi. Och han tänkte att vi använder mycket olja nu för tiden. Kanske ska oljan ta slut, tänker han 1954. Kanske har vi passerat peak oil. Det var ett begrepp som många av oss inte lärde sig från omkring 2000. Men det hade funnits ett halvsekel då. I själva verket kom det också 1948. Genom en amerikansk geolog som heter M. King Hubbard. Som lanserade i en rapport på slutet på 40-talet. Vid mitten av 50-talet så samlas 70 forskare. Eller rättare sagt 72, jag tror det var. 71 män och en kvinna. Så var det på den tiden. Hon var från Indien förut. En indisk kvinnlig biolog och 71 män samlas här i Princeton. Ja, för övrigt precis granne med det institutet som jag visade bilden på tidigare. Einstein hade fått jobb 20 år tidigare. På 30-talet. Det var då ett hotell. Numera är det en golfbana där, för övrigt kan jag berätta. De har lagt igen den där dammen och spelar golf där nu. Det var min närmaste granne, den där golfbanan faktiskt. När jag bodde där. Och där samlas de under en hel vecka och diskuterar liksom detta. Man's role in changing the face of the earth. Människan kan förändra planetens yta. Inte hur den funkar som system, för systemtanken fanns inte. Man tänker sig bara den som en utsträckt geografi så här, som man kan stöka på. Men håller man på ett tag till så kan man så småningom förstå att det här är ett jättestort problem. Och det blir verkligen ett problem. Miljön blir ett problem som vi måste försöka lösa. Och det är det som är den nya förståelsen av miljön. Allt det som människor skapar som är liksom icke avsett och icke så bra. Och då kan man bli väldigt upprörd just över att befolkningen blir så stor. Och nu läser vi här på svenska plötsligt. Därför att det är en svensk som ligger bakom just den här bilden. Och är det inte lite kul att man kan liksom bygga in både atomsvampen och befolkningstillväxten i samma liksom, lite apokalyptiska förståelse. Och ni ser här liksom hur tiden går där liksom fram till år 1900 en bit in på 1900-talet, och så ser man då hur mycket folk som finns i världen och lite var den finns och så där, och denna explosion sker. Den som ligger bakom denna bild, han ser ut eller såg ut så där, inte Georg Borgström. En person som numera inte särskilt många kommer ihåg, men i svensk debatt var han faktiskt under en period på 50, 60, 70-talen lite grann omtalad. Han skrev mängder av böcker, han flyttade till USA. Han blev i princip fördriven från Sverige. Det är lite lustigt. Han ledde ett forskningsinstitut som heter Livsmedelsinstitutet. Där sysslar man mycket med förpackningar. Glasburkar och konserver och sånt där. Och han tyckte det var ett otyg med förpackningar.
Och en av de stora finansiärerna där institutet var ett företag som var baserat i Malmö som heter PLM. De tillverkade förpackningar och de tyckte det var väldigt viktigt att ha ett institut som studerade förpackningar. De ville inte att chefen för institutet skulle säga att man skulle sluta med förpackningar. Så han blev en fiende för den här finansiären och han tog sig upptuktelse i offentligheten. Och det skrevs till och med en utredning om den här personen. Och han insåg att Sverige var inget ställe för honom så han stack till USA och gjorde en stor karriär som... Han var växtfysiolog egentligen från Lund, men han blev professor i geografi i Michigan. Och skrev såna här böcker som heter Too Many. Det var förstås antalet människor. Precis som Focht var han övertygad om att det stora problemet var mängden människor. A Biological Overview of the Earth's Limitations. Men viktigt här är ordet limitation. Jorden har begränsningar. Det bör man liksom... förstå. Earth and the fate of humanity. Det blev liksom en... Människan och jorden var liksom en dålig relation. Det höll på att gå snett liksom med det. Så att, men han hade inte någon tanke på att jorden var ett system. Som sådär. Jag ska hoppa över de där isbilderna. Och då kan vi... Jag vill gärna flika in lite om klimatet här också för att få upp den berättelsen parallellt. Att vi kan... för idag framstår ju klimatet som en av de verkligen stora frågorna här. Miljön är visserligen många teman, men klimatet, hur hör det hemma här? Är inte klimatet en jätteviktig fråga? Finns det ett kapitel i Fochts bok 1948 om klimat? Nej, inte ett skit om klimat. Är inte det konstigt? Vi som tycker att det är så viktigt. Och hade inte den här gubben, också en svensk, jag är lite biased här, lite för mycket svenska kanske med, men det kommer snart några andra. Han hade ju redan 1896 skrivit den här viktiga artikeln då om the influence of carbonic acid in the air, alltså koldioxidens inflytande på luften, i luften, på temperaturen vid jordytan. Och han kan demonstrera att om man bara släpper ut mer koldioxid så kommer det att bli varmare och varmare. Och det kommer vi att göra, säger han också. Vi hoppas att det går fortare, säger han. För vi borde använda mer kol och olja, för då kan vi få upp temperaturen och vi kommer att skapa mer civilisation. Han säger lite grann om det där, men det viktiga för honom var istider. Hur ska vi förklara istider? Det måste bli mindre koldioxid då. Det är det som är orsaken. Och så laborerar han med det, för han ville förklara istidernas uppkomst. För det visste man ju nu då, efter sen några årtionden tillbaka på 1890-talet. Hans idéer föll i glömska kan man säga. Ingen tyckte det var så himla petnoga. Bara enstaka personer intresserade sig för hur mycket koldioxid det var i atmosfären och trodde att det hade någon poäng att säga det. En av de som gör det, en av de mycket få, är denna person. Han heter Guy Stewart Callender. Han var britt, han var ingenjör, han var utbildad, han var expert på gaser. Och hans jobb under andra världskriget, inte oväsentligt, var att han skulle försöka finna metoder för att få bort dimma från flygplatser så att man kunde starta och landa bombplan och sånt där. Det är inte oväsentligt när det är krig med tyskarna. I övrigt så var han en stillsam hemmaman som satt i köket och gjorde tidningsurklipp ur pressen från olika delar av världen och samlade på data om något som han var väldigt nyfiken på, nämligen just hur temperaturen utvecklas i världen. Och då fanns det inga satelliter som bekant och det fanns väldigt dåliga, liksom, få vädermätningsstationer. Så data var väldigt spröda. Men han tyckte sig att se att det blev hela tiden varmare. Att år för år så blev det lite varmare i världen. Liksom Bombay här liksom och Valparaiso. Han tittade på alla möjliga data och la ihop allt han kunde på det sätt han kunde göra. För han hade inget forskningsinstitut. Han satt liksom hemma vid köksbordet och gjorde det. Men han spelade också tennis och cyklade. Han var väldigt intresserad av både tennis och cykling. Och trädgårdsskötsel och satt liksom hemma och gjorde det där. Och publicerade så småningom sina resultat. Och hans viktigaste artikel publicerades 1938 inför ett sånt här Meteorological Society i England. Så kommer han dit med sin artikel och läser upp den. Och den beskriver i princip exakt som vi fortfarande tror att klimatförändring går till. Med liksom hur som den växthuseffekten, och det hade han ju hämtat från Arrhenius. Och så sen beskriver han också att tar han in aktuella data
Det är liksom inget tankeexperiment som Arrhenius gjorde, utan nu är det aktuella data på temperaturförändringar. Och så vet han att vi använder mer fossila bränslen i världen, det vet man redan på 30-talet. Och han säger, det finns ett samband, säger han. Ju mer fossila bränslen vi eldar, desto varmare blir det. Det var, ja, det var intressant att höra. Nu går vi och dricker kaffe. Det var ingen som trodde på detta. Han blir totalt nedgjord. Och flera nya artiklar som kommer sen på 40-talet, samma sak. Ingen tycker det här är intressant. En lärobok 1950, en stor meteorologisk lärobok som internationell, så står det, kan man läsa, den där hypotesen som fanns förr i tiden, att koldioxid påverkade klimatet, den har vi numera avfört. Och så letar man efter andra förklaringar. Den stora förklaringen som fanns då och som den fortfarande möter i klimatskeptiska kretsar som ju fortfarande finns, det är liksom relationen mellan solen och jorden. Milankovic-cykler, som det kallas, för en serbisk forskare som i början på 20-talet gör beräkningar av det faktum att det faktiskt varierar avståndet mellan jorden och solen, och det är också något med solvinklar och sånt där. Det påverkar verkligen. Men, och det var det som liksom hade tagit över. Så att 1950 finns den här gamla förståelsen kvar. Men på 50-talet börjar det skifta. Och det här blir lite intressant, för att, och nu är vi både i Sverige och USA. Den här personen som jag tycker man borde känna till namnet på, men väldigt få gör. En svensk född forskare som heter Carl Gustav Rossby. Rossby. Är det någon som känner till honom tidigare? Ja, det gjorde det. Rossby Center, ja. Rossby, jag tror till och med han är stor skulptur utanför SMH i Norrköping. Där finns Rossby centret på SMH. Och varför det då? Jo, han är en mycket viktig meteorolog under 1900-talet. Han lämnas också Sverige på 20-talet, för han tycker det är så tråkigt att jobba på meteorologiska centralanstalten, som det heter då. Han hade jobbat i Tyskland och Norge och tyckte det var bättre utomlands, han sticker till USA. Han har ett rekommendationsbrev på sig från en professor som heter Arrhenius, som jag just har nämnt. Han skulle dö året därpå, 25 tror jag det var. Och så kom han jobb på vädertjänsten i USA, och så småningom blir han landets ledande meteorolog i USA och startar forskningsinstitut både på University of Chicago, på MIT i Boston, och leder framförallt under kriget utbildningen i Chicago av krigsmeteorologer som det behövdes massor av, hundratals. Man utbildar 800 meteorologer. Och han blir så småningom indragen i det här institutet. Man bygger en jättestor computer också i Princeton, lustigt nog. Det är vissa platser som kommer tillbaka så här. Där ser ni Oppenheimer som ledde Manhattan-projektet för att utveckla atombomben. Där ser ni John von Neumann, ungerskfödd matematiker som ligger bakom mycket av den här typen av matematik som krävs. Men Rossby, som upptäckte jetströmmarna, ni vet, som gör att det skakar när man åker flygplan på hög höjd. Han var en otroligt dynamisk person. Rastlös och hela tiden på bollen liksom när det gällde nya forskningsidéer. Och han började intressera sig för det här med koldioxid i atmosfären. Tänk, kanske ändå att det ligger något i vad den där Callender säger. Och jag kan inte ta hela historien här, för han har kontakter åt många håll. Han är också med och hjälper till när de bygger observatoriet där på Hawaii för att observera koldioxidutvecklingen. Han tycker i alla fall att man ska forska om det här. Och så säger han så här 1956. There is no doubt that an increase of carbon dioxide content would lead to an increase in the mean temperature of the atmosphere. Här har han tagit ombord problemet. Han dör sedan samma år. Så att vi får inte veta mer om det. Han dör 57. Men då börjar det. Och vet ni vad hans doktorand hette? Bert Bolin. Och vet ni vem som var Bert Bolins doktorand? Paul Crutzen. Och de sitter alla där på Stockholms högskola och gör det här jobbet. Jag tycker det är nästan mirakulöst. Och det går liksom en tråd hela vägen från Arrhenius via Rossby till de här stora institutionerna i USA där man bygger upp stora infrastrukturer för detta. Så kommer han tillbaka 1947 för att bli leda utvecklingen av också meteorologi i Sverige. Men börjar intressera sig för klimatfrågan. Och det gör sig Bert Bolin ännu mycket mer. Och han
få fart på den här krutsen som han hyr in från Gävle. Och så småningom så bildas IPCC som får Nobels fredspris när allting har blivit etablerat. Det är väldigt viktigt med kunskap, kan man säga. Och här bygger man ett tidigt undersökningsnät, för en av mina doktorander har jobbat med att liksom fastställa hur det här gick till sen när man började tillämpa den här typen av forskning. Han startade en tidskrift som heter Tellus, hon heter Maria Bohn, och hennes artikel kom 2011 i en tidskrift som ni ser. Och de byggde ju faktiskt i Stockholm också på tekniskt byggde man en egen dator som under en period var den bästa i världen, några månader var den det. Och här kan vi se de här figurerna, här är en ung Bert Bolin till vänster och en inte så ung Bert Bolin till höger. Och varför berättar den här historien? Jo, det är för att lite grann se hur under ord som antropocen, som gärna finns på någon sorts massmedial nivå, finns det ofta mikrohistorier som liksom leder fram till den här förståelsen. Och när man då är framme 1972, då FN-konferensen hålls, då är det ett etablerat stort globalt problem som förknippas med ordet miljö. Antropocenbegreppet var, som jag sa, det cirkulerade bara i mycket, mycket trånga kretsar, har inte liksom fått sin moderna betydelse alls. Men man kan starta en tidskrift på Vetenskapsakademin i Stockholm som heter Ambio. Och det har ni förstått nu när jag har sagt italienskas ambiente, som betyder miljö på italienska, att Ambio är liksom omgivningen som nu firar 50-årsjubileum om ett par år. Och bilden känner vi igen. Det är en väldigt antropocen bild. Människan som så att säga äter upp planeten för att kunna klara sig själv. Det är ingen bra idé på det, i det långa loppet. Det är som att kissa på sig, ni vet, när det är för kallt ute. Det är varmt ett tag. Sen blir det sämre. Och när vi nu studerar det här på det sätt i de termer som jag beskriver här, förstår liksom detta, så märker ni också att det är både naturforskare som gör väldigt mycket av grundjobbet, sen är vi också några andra som inte är naturforskare som så att säga fortsätter begreppsliggörandet och tänker liksom på sammanhangen och försöker göra det här till, ja, vad är det jag gör egentligen här? Jag skapar en berättelse. För väldigt få egentligen av de som är inblandade i det här, som är själva experter, skulle berätta det här på samma sätt som jag gör. Och det kanske är någonting som vi kan tillföra, vi som är historiker. Vårt jobb är att liksom binda ihop det här till sammanhängande förståelse. Och då kommer man också till nästa steg, nämligen de medborgarna i samhället. De kan inte förstå kemin, det kan inte jag heller. Och liksom, detaljerna i det här är otillgängliga. Det är för mycket matematik för att man ska kunna göra. Men däremot kan man förstå berättelser. Man kan förstå de här sammanhangen på det stora hela, om de bara blir presenterade. Och det är vad vi gör. Och en av de som har gjort det nyligen är den här tjejen som vi jobbar tillsammans med. Hon är nu i New York. Hon disputerade här om året, bara alldeles nyss, 2018, på en avhandling som studerar just planeten som ett självreglerande system. Hur de idéerna växte fram under perioden 1940-1990. Återigen ganska nyss. Och ni ser ett begrepp som biosfär är viktigt för henne. Biosfären blir ett kunskapsobjekt. Först måste man hitta på ordet, det gjorde Vernadsky 1926. Sen kan det bli någonting man kan studera och förstå. Och det sker då under den här perioden. Och det handlar hennes doktorsavhandling om. Och nu kan vi prata om den som ett stort problem. Och en av de som bidrog till det här studiet var den här ekologen i USA som hette Hutchinson. Men det är inte så viktigt egentligen. Och det gör då att när man kan kastas liksom ut i vilken geografi som helst. Där kastar vi oss till Grönland till exempel med hjälp av den här danska antropologen som heter Kirsten Hastrup, en av vår samtids främsta antropologer. Och hon skriver om Thule, ett samhälle på 700 människor på nordvästra Grönland, som förut var precis det område där Dansgård gjorde sina borrkärnor med hjälp av, för amerikanerna la en bas där, en militärbas, och flyttade det här samhället på 700 människor 10 mil för att de skulle få ha basen där de ville. Ett ganska stort övergrepp egentligen. Så kan hon berätta sin historia om folket, dessa 700 människor som hon kallar på tidens rand. I ett liksom absolut mest avlägsna hörn vi kan tänka oss av planeten. De är visserligen nu jätteuppkopplade, precis som vi. Men deras existentiella dilemma att befinna sig där och se hur isen smälter och inte riktigt veta hur de ska göra. Jakten och fisket påverkas. Och deras vardag och liv undermineras på något sätt, så blir den iakttagelsen bara möjlig egentligen genom
den här bakgrundshistorien som jag har tecknat. Och då kastade vi oss plötsligt dit till 1900-talets kanske främste historiker, som vi alla har läst med vördnad och respekt, nämligen den här fransmannen som heter Fernand Braudel, som han dör ungefär 1980 skulle jag säga. Skrivit en mängd olika böcker, men han är framförallt känd för att vara den som introducerar begreppet miljö i historieskrivningen. Och det blir ju lite viktigt för sådana som mig då, som är miljöhistoriker. Men han, det är en viktig poäng att göra här. När han pratar om miljön och la longue durée, som han kallar för miljön, den långsamma tiden som ligger som en bakgrund, en sorts geografisk bakgrund till världshändelserna, till den snabba historiska utvecklingen, så gör han en viktig poäng att säga att det här är viktigt. Vi måste förstå landskap, geografi, ekologi och sånt där. Men han tänker sig absolut inte att det här kan gå särskilt fort. Vad den här forskningen som jag pratar om här inom olika naturvetenskapliga områden visar, och som också Vogts bok handlar om med erosionen och överfisket och allt det där, det är att förändringarna börjar gå snabbt. Och det är förändringstakten som är det viktiga här. Det som på engelska kallas rates of change. The rate of change blir allt hastigare. De här tiderna jag pratar om, tidens hastighet, så det är inte tidens hastighet som ökar, utan naturförändringens hastighet ökar. Bränderna kommer tätare och tätare och tätare. Arterna försvinner snabbare och snabbare och snabbare. Bakgrundstakten, alltså den genomsnittliga artförsvinnandet som ju sker genom evolutionen, är nu överskridet med en faktor som jag inte kan ange exakt, det kan nog ingen göra. Men det är liksom flera tiotals gånger snabbare än det borde vara. Kanske till och med hundratals gånger snabbare. Och det beror på oss igen. Det tänkte inte Braudel. Han tänkte sig att det var en långsam tid i naturen. Nu håller den tiden på att snabbas upp. Så att även det förändras. Och det är bara... Hans bok kom ut exakt samtidigt, 1949 kom den ut. Hans stora bok om Medelhavets historia, där han lägger ut de här idéerna efter att ha arbetat med den i 20 år. Så att det är någonting här som påverkar oss över hela bredden. Och då måste vi komma in slutligen då på det jag kallar för den stora transformationen. Och den som vi nu börjar med när vi ska anpassa oss till den här nyupptäckta världen egentligen som vi lever i. Och som, kan man säga, är den världsförståelse vi har haft under framförallt den industriella perioden. Att vi har tillgång till resurser som vi kan använda för att modernisera våra samhällen och så. Nu har vi också upptäckt att när vi gör det och lever våra moderna liv på allt högre, med allt högre välstånd och transporter och kommunikation och allting, så påverkar vi, undergräver vi liksom existensen för oss, och det går allt snabbare och snabbare. Då måste vi tänka på nya sätt, och då går jag till mitt eget universitet. Nämligen KTH i Stockholm, men vi kunde ta ett annat universitet också. Det råkar bara vara en bra bild här. Vad är pågår här? Tror ni? Ja, det är inte ett kemiskt experiment. Det är folk samlade på Borggården. Intressant arkitektur också, som ett gammalt nordisk befästning. En massa folk är samlade. Det är avslutningsdag. Man får sina examina. Om man håller tal och man går ut i världen, vad gör man sen då? När man går härifrån. Vad är meningen med alltihop? Alla vet precis vad som är meningen med detta. Uppgiften är fullkomligt entydig. De här männen som du var nästan 100% på den här tiden, 1930 ungefär, de går till industrin. Och där jobbar de med att leda industrin. De leder näringslivet i Sverige. Och ser till att det blir konkurrenskraftigt. Och utvecklar nya metoder och sådär. Det är därför de är utbildade. Det är liksom en förståelse för och det är ingen barnlek, utan det kräver naturligtvis bra utbildning. Och bakom detta ligger en massa vetenskap och teknik. Vad gör man här då? Om det här är problemet. Och inte en konkurrenskraftig industri. Vad gör man här? Hur ser kunskapen ut? Hur är den ingenjör funtad som ska lösa det här problemet? Vad har man lärt sig? Om du hoppar ut en ingenjör ur busken här och man står inför liksom 10 000 flyktingar som just har landat på den järnväg som var ganska enkel att bygga, eller hur?
Och enkelt att bygga järnvägen, men det är mycket svårare att ta hand om den här utmaningen som handlar om människor som flyttar över gränser, immigration, språk, anpassning, kultur, religion. Och en del tycker då, nej, säger de bara, det vill vi inte ha bort. Men det går inte att få bort. Det här är liksom en del av världen. Varför är de där? Kanske i någon mening därför att den här naturen har börjat spida upp. Det är liksom allt mer störningar. Och ibland så kan man vara jätteglad som sagt. Men de som har ansvar och tänker långsiktigt på de ledande institutionerna i världen, de som har börjat göra det, och det är faktiskt allt fler. Som världens ledande tekniska universitet, ett av dem i alla fall, MIT i Boston, pratar om hur ny kunskap måste se ut för att vara relevant för den typen av institutioner. När uppgiften inte bara är att skicka ut ingenjörer för att öka konkurrenskraften, utan att vi måste utbilda människor för en större uppgift. Där är då rektorn på universitetet 2016, Rafael Reif, till vänster så en kollega till mig som heter Harriet Ritvo. Hennes expertis är djurens historia faktiskt. Hon har skrivit fantastiska böcker om djur. Det här uttrycket, the great transformation, är som allt annat här i världen stulet av någon annan. Nämligen av den här ekonomen och politiska tänkaren kan man säga med ungersk bakgrund som heter Karl Polanyi. 1942 gav man ut en bok som hette så här. Numera heter den The Great Transformation, men då originalupplagan heter faktiskt Origins of Our Time. Och det är på sätt och vis också ett bra begrepp. Vår tids ursprung. Är inte det ett häftigt ord? Det var ju ett tag sedan han skrev den där. Han jobbade med den på 30-talet. Då försökte han förstå hur det moderna samhället hade uppkommit. En jättefråga som man inte kan ge till en doktorand. Hur uppkom den moderna världen? Men han tog för sig den och boken har blivit enormt viktig och berömd. Och han säger, moderna samhällen, det är liksom inte, det är inte bara det att ja, vi får ny teknik för något, liksom ångmaskinen och sen plötsligt händer allting. Utan samtidigt sker något annat. Äganderätten blir väldigt viktig. Vi får aktiebolagslagstiftningar lite senare. Vi börjar tänka och förhålla oss till varandra på nya sätt. Vi börjar tycka att tiden blir allt dyrbarare. Vi lär oss att vi ska titta på klockan lite oftare. Vi förändrar våra familjer, vi får mindre... Ja, det är slut på tid. Ja, 5 minuter. Ja. Vi tar eftermiddagen också. Nej, men ja, ni förstår. Moderniseringen av samhället är en bred, svepande, total process som innehåller förändring på alla plan. Och det tror jag är väldigt sant. Och jag tror att den förändring som vi nu ska genomgå för att vi ska kunna komma ut ur det samhälle som han förklarade uppkomsten av över i en ny epok egentligen, som innebär att vi inte längre använder fossila bränslen, som är över att vi plockar ner den här belastningen på naturen, för att vi ska ta bort grävskopan ur det där uppätna äpplet som är jorden och försöker att leva på en god nivå fortfarande på ett annat sätt. Det är fullt möjligt att göra. Men det kommer också vara samma typ av förändring, svepande förändring. Det gäller inte bara att byta till vätgas eller någon speciell energikälla. Vi måste se på detta som en stor uppgift att tänka kring. Och det görs också mycket riktigt. Jag är inte unik. Här är kollegor till mig, till exempel till höger Mariana Mazzucato, en ekonom som jobbar i Storbritannien och som har framförallt blivit känd för att hon utvecklar idéer om statens roll. Det går liksom inte att säga, ja, det här löser marknaden och så hoppas vi på det bästa och kommer igen om 30 år så får vi se hur det gick. Hon visar historiskt också att staten är alltid väldigt viktig, för det finns ingen spelare som har så stora resurser som kan göra verkligt banbrytande ingrepp. Och samma sak säger väl nu den här ekonomen från Frankrike som har blivit så känd, Thomas Piketty, som har kommit med en ny bok även i svensk översättning som ni kanske har sett. Till vänster står en jordbruks- och teknikhistoriker som heter från Nederländerna, som heter Johan Schott, som har också teoretiserat väldigt mycket över de här sakerna. Teknik och vetenskap leder alltid till förändring och oftast till mer av saker. Men frågan är det rätt riktning? Vi har fått en helt ny diskussion om directionality, att vara ansvarstagande och ha rätt riktning på förändringen. Det är det handlar om. Och solceller kan till exempel, som på den här bilden, vara ett sätt att lösa det. Man måste ta hänsyn till människorna.
Det är viktigt att alla kan komma med och känna att det här är väsentligt för dem. Ett sånt gammalt begrepp som samhälleligt framsteg kommer att bli behöver liksom omdefinieras. Vad är egentligen framsteg? Hur ska vi förstå förbättringar? Och nu måste jag skynda på lite grann här på slutet. Och då kan man tänka om tid igen då, liksom hur man delar in efterkrigstiden till exempel i olika delar. Och jag tror att vi är sen finanskrisen 2008-2009 tror att vi är på väg väldigt mycket in i en vad jag kallar för en superkomplex logik där vi försöker lösa utmaningar på ett nytt sätt. Jag tror att vi kommer att skapa nya kunskapsinstitutioner för att handskas med det. Jag tror att viktigt är då de här environment technologies för att vi ska kunna få redskap i detta. Man kan prata om den också vår tid i olika perioder, hur det här har förändrats. Jag ska inte gå in på det nu för det har inte tid med. Och jag ska bara hoppa lite på slutet här fram till några bilder som har angått mig ganska mycket. Några av er har sett här framme har jag med mig en annan bok som jag har skrivit som heter Till bildningens försvar. Som egentligen kan tyckas som ett ämne väldigt skilt ifrån diskussionen om antropocen, men jag menar att de hänger väldigt nära samman. Och de hänger också nära samman med den här lilla boken som vi var några stycken som gav ut för ett par år sedan i samband med en kampanj för demokrati. Och demokrati, vad har det med antropocen att göra? Jo, jag tror att det hänger väldigt djupt samman. Jag tror att den kris som nu finns på många håll i världen, på alla möjliga plan, för, inte minst för demokratin, även i Europa, och för att inte tala om USA, men också Kina förstås och på massa håll, hänger samman med de här storskaliga globala förändringarna. Därför att människor är oroliga och vill ha trygghet och stabilitet. Och de söker det, på ställen där den inte kommer att gå att finna faktiskt. Den är ytlig och temporär när man söker sig till starka ledare och kanske till och med vill gå bort ifrån demokratin och vill hålla sina samhällen stängda för så kallade främlingar eller utlänningar eller så. Och tror att det blir liksom tryggare om man är i en mindre liten bubbla och håller på sig själva. Jag tror inte på det. Och då har vi gått samman ett antal personer i en sån här demokratikampanj. Och min bildningsbok handlar rätt mycket om att förstå den här... nu kommer några folkbildningsbilder här. Den här processen och förstå hur man kan tänka om kunskap och bildning, inte bara så att säga, om antropocen utan om kunskap i stort för att kunna faktiskt vidmakthålla samhällenas öppenhet och frihet och demokrati. Och då i den här boken pratar jag lite grann om några viktiga personer. Den här personen till höger har ni säkert sett förut, nämligen Ellen DeGeneres och hennes talkshow som har 10-15 år på nacken. Men till vänster sitter där en tjej som heter Tara Westover som har gett ut en bok som finns på svenska också nu som handlar om hennes resa från ett mormonhem i Idaho till en doktorstitel i Cambridge där hon liksom växte upp i ett förtryckande religiöst hem. Men det, kunskap betydde helt enkelt att hon kunde lämna sin instängda position. Fantastisk bok. Och här är en filosof som har betytt mycket för mig som heter Simon Blackburn som talar om vad han kallar för det etiskt goda i ett samhälle. Om hur vi faktiskt bär ett ansvar som medborgare och människor för den etiska miljön i ett samhälle. För samtalsklimatet som hårdnar överallt och polariseras. Och jag försöker liksom att successivt genom den här boken beskriva en möjlig renässans kan man säga för kunskap och en bredare folklig bildning som här, till exempel med en annan person som jag intresserar mig mycket för den här boken är Elin Wägner och hennes sätt att tänka både om jordbruk och storpolitik. Ledamot av Svenska Akademin och skrev väldigt många fina böcker och jag för liksom en kritiskt reflekterande diskussion om huruvida det är mer fakta vi behöver eller om det är mer sammanhang. Och jag tycker kanske att min egen föreläsning idag borde betraktas som ett exempel på detta, att man behöver både fakta och sammanhang. Som ni märker är det väldigt många enskilda fakta som bygger upp såna här berättelser. Men om jag bara skulle prata här om fakta, ungefär som vi rullar stenkulor på golvet, så skulle det inte vara särskilt meningsfullt. Det måste finnas en relation mellan de enskilda sakuppgifterna och sammanhanget. Och det finns mycket forskning om vad ett faktum är för övrigt. Och detta har förstås att göra också med hur vi föreställer oss Europa idag. En av de ledande tänkarna på det området är denne Ivan Krastev.
Och jag ska inte visa fler bilder, utan avsluta med att säga att jag tror då personligen att de här sakerna hänger väldigt djupt samman. Den kris som vi nu upplever för demokratin på många håll i världen, den ekonomiska kris som vi också har, den kris som ifrågasätter utvecklingen, den kris som består att man ifrågasätter också auktoritet och medier och institutioner, och som ofta fångas med det här begreppet populism, är, tror jag, det har olika rötter, men en rot finns i att det finns något oförlöst och ofärdigt i förhållande till den allmänna utveckling som antropocen som begrepp representerar. Och jag tror att vi behöver komma igenom och komma över det. Och när jag då skrev den här lilla boken efter min egen sjukdom, som heter just Kris, så var väl det rätt mycket det som föresvävade mig, att försöka dra linjer och band mellan de här olika kriserna som vi har. Och då är det trösterikt, och det kan vara bra att sluta med något trösterikt, att finna att de som har tänkt om kris tidigare, de djupaste tankarna om kris, de går väldigt mycket ut på att kris faktiskt är en uppfordran till att lösa någonting på ett sätt som man kan liksom ta sig därifrån i en ny riktning. Läser man i ordböckerna, som jag gjorde för att skriva den här boken, vad kris betyder, så är det hela tiden det här gamla grekiska ordet som ligger bakom ordet, moderna ordet kris, som handlar om att något står på spel, något håller på att avgöras. Och ett exempel i boken är när Martin Luther King håller sitt berömda tal, som alla har hört talas om eller hört, när han pratar om sin dröm, I have a dream och allt det där. Han hade då i det skedet av talet lämnat sitt manuskript och börjat tala fritt på det här berömda passaget. Men han hade ett manuskript, och det manuskriptet är bevarat. Det finns i arkiven, vi kan läsa det, det är tryckt i böcker. Det heter inte I have a dream, det där talet. Det heter Normalcy, never again. Det normala tillståndet vill vi inte återvända till. Vad är det han gör där? Han står framför 250 000 människor och pratar. Och de har kommit från hela Förenta staterna, överallt, varje delstat, i bussar, de har promenerat, de har åkt tåg, alla är där liksom. Och varför är de där? Därför att det är medborgarrättsrörelsens stora demonstration. De har på några få år skaffat sig möjligheter som de inte hade haft tidigare. De har varit, ni vet hur det är rasismen i USA idag, då var den ännu värre, tror jag faktiskt. Ofriheten var ännu större. Ska de gå hem och säga, vi har en kris nu, låt oss återgå till det normala. Ska vi återgå i Sverige nu till den åldringsvård vi hade för ett år sedan eller två år sedan? Eller de köerna vi hade på akutmottagningarna? Ska vi återgå till någonting? Nej, vi ska inte återgå till någonting. Vi ska vidare till någonting annat. Och själva krisbegreppet, om man följer dess historia som jag gör i den här boken, handlar hela tiden om just den här det ännu icke avgjorda. Vilket jag tycker gör krisbegreppet kolossalt intressant. Det är inte bara något som man måste fly från, utan det är också någonting som hjälper oss att hitta en väg, tror jag. Och det måste vi göra, för den historia jag berättar om är egentligen ganska oroväckande. Och den måste vi hantera, och det är i alla fall intressant att leva. Tack för mig. Flera frågor tyvärr, men som du pratar om framtiden och bildning, och jag tänker föreslå för det kanske en ny bildningsobjekt. Efter antropocen, lite antroposofi. Antroposofi, just det. Just det, min gamla lärare, Ronny Ömjör, som skriver det här. Han var min handledare när jag var doktorand. Då är det perfekt. Precis, det som är handledare och doktorand, det har vi talat om här, det är viktigt. Och så kommer också Agneta Play, som jag känner lite grann, Göran Rosenberg. Och Kerstin Törn, min gamla kompis. Det är ju inga problem. Varsågod, god läsning. Ha det bra. Hej, hej.